Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Telia, samla sporten på ett ställe och få bättre pris. God morgon! Hjärtligt välkomna ska ni vara till Fotbollsmorgon. Vi skriver in den 22 februari, vecka 8 och det 142 avsnittet utav Fotbollsmorgon. Tänkte att vi börjar på allra finaste sätt, nämligen det här. Det är alltså Per som igår fyllde 34 år. Grattis. Tusen tack. Tusen tack. Vad fint. Ja. Vad fint av er. Ja. Hur känns det? Det känns jättebra. Det känns väldigt bra att ha det i så liksom nära synkronisering med myggan också. Det är främst det som jag liksom har med mig. Att vi är inte ensamma. Är du lika defensiv vad gäller firandet utav födelsedagar som myggan är? Ja, eftersom att jag inte hade något större firande. Nej. Men du jobbar på födelsedagen? Det gör jag. Gör jag inte myggan? Nej, det är svårt att säga att man inte tar sin födelsedag seriöst och sen tar ledigt. Den matten går inte ihop. Hur blev du firad igår då? Nej, men det ska firas till helgen. Men det var som... Man jobbar hela dagen, man tränar lite efteråt och sen så när man väl sätter sig ner och liksom ska kolla Champions League, då kommer alla grattisamtal. Vad gulligt, vad mysigt. Jag kan berätta att myggan firade ganska ordentligt en annan persons 50-årsdag i lördags. Gry Forssell fyllde 50 och där tog han åt andra hållet. Ja. Men myggan blir... God morgon Anders. God morgon förresten. Hej. Myggan blir ju alltså man säger så här, han blir berusad lite grann in disguise. Alltså han blir ju inte så här vräkig när han är ute. Alltså, men däremot så står men man ser ju på myggan att han är berusad när han börjar smådansa. Jag kan tänka mig att han kanske stod och smådansade. Ja, han sjöng lite tror jag också. Ja, det gjorde han. Är han som blir lite tyst när han blir full? Liksom. Nej, men däremot så kan det gärna stå ett litet glas på huvudet. Eller... Ja, han är härlig bara. Ja, han blir jättemysig. Ja. Mysig blir han när han blir full. Mullig. Ja, precis. Det blir härligt. Du, fick ni äta några semlor igår? Ja, jag köpte tre stycken gjorde jag. Och det retade mig lite. Jag tror jag köpte de dyraste som finns i Sverige på Tösse. Ja. 56 kronor styck. Jag har flyttat till Östermalm. 168 kronor för tre semlor. Fast medelpriset är 49 kronor såg jag. Eller medianpriset. Ja, medianpriset. Ja, typ medianpriset. Det är så pass alltså. Ja, det var inte så farligt. 46 kronor för ett år sedan. De körde wraps också. Ja, de är fina. Är de det? Ja. Men jag gillar när du blandar upp. Alltså det är ju när det blir för tung mandelmassa som jag vet att bröd och salt kör. När det nästan är delar utav mandlar kvar. Men du måste bita i den. Ja, då blir det nästan för mycket. Ja. Ja. Eller? Ja, jag håller med. Och det är det också som säger, jag gillar ju wrapsen. Men det blir ju för mycket mandelmassa i dem. Ja, generellt sett. Ja. Men såg ni det mest bizarra? Det är ju Robin Berglund. Är det så att han inte äter, jag tittar bort det där, han äter inte semla eller? Jag tänkte precis säga, känns som att han kan vara laktos. Laktosintolerant? Ja. Bara för att det inte fanns gluten och laktosgrejer när vi var små, David. Så det fanns, men folk fick ont i magen. Nu finns det och nu vet man varför och därför undviker man det. Ja, tror du vad jag menar? Fast men du fattar vad jag menar med det. Fast jag kan ju komma undan med det på riktigt, för jag saknar typ något enzym i kistan. Så att jag fixar ju inte som många andra ifrån min del av världen. Du fryser istället? Jag har ju problem med riprodukter och fryser sin åt helvete. Så det är både och. Men du biter ihop? Nej, jag käkade ingen semla igår, så att det är inga konstigheter. Nej. Men vi hänger ut Robin ändå. Ja, det är klart han ska hängas ut. Sitta här och trycka en apelsin. Ja, det är faktiskt lite provocerat. Det är faktiskt det han käkade igår här i sändning. Ja. Så det måste ju verkligen ändå ut. Men du, vad tänker ni kring då fastan som börjar nu? Jag kommer ju, den hoppar jag på. Jag har inte hoppat på semmeldagen så mycket, men fastan är det jag tar vara på. Nu ska man ner i liksom lite
In i form. För jag har tänkt på en grej, och nu håller vi på lite grann med sport och sådär. Men om man tänker, folk håller på med, ja men de ger ju löften. Mm. Att nu ska man förändra kost och sådär. Vi har ju liksom enligt en svensk gammal tradition, det är ju att vi har en fasteperiod. Mm. Att folk inte börjar köra den mer seriöst. Att okej, nu får folk hålla på att svulla fram till fettisdagen. Mm. Kanske inte som Gustav den andra tror jag det var. Alltså, ja. Man säger då, ja, käka i sig, men det var ju inte det. Men man kan ju, kanske att han fick slaganfall på grund av många hetväggar där. Ja. Ja, men att man då inte tar den seriöst då och tänker, men nu fastar vi fram tills påsk. Mm. Mm. Och att då folk lägger om sin kost. Mm. Alltså om den lite äldre av oss här på fotbollsmorgon, så jag är ju fortfarande inne i oxveckorna. Ja. De är ju tuffa också. Ja. Det är enligt bondepraktikan de här 5-6 veckorna efter jul. Mm. Som har varken ljus eller mat eller någonting, utan man bara kämpar på. Så att jag vet inte om jag orkar lägga på en fasta på det också, utan jag kör som vanligt. Säger han som precis har flyttat till Östermalm. Men vi... Ja, det är tufft där uppe. Ja, det är tufft, ja. Eller ja, hur? Det blir... Arbetarkvarteren där uppe på Östermalm. Ja, usch. Ja, jag fattar. Men du, vad härligt. Kolla, vad har varit sen sist vi sågs? Det är ju flera veckor sedan nu. Vad är det roligaste som har hänt? Per var ju i Köpenhamn och hälsa på. Jajamän. Jajamän. Men man lider av den danska kronan. Ja. Gör man. Mm. 1,55 tror jag den är uppe i nu. Mm. Så den reagerar man på varje gång man är där. Du var inte där så länge, va? Nej, nej. Men jag pendlar ner dit. Men jag får till att ta med mig liksom vatten och bröd ner. Apropå oxveckor. Ja, det kan jag tänka mig. Exakt. Men annars, jag vet inte. Det har väl hänt jättemycket i våra respektive lag, höll jag på att säga. Ja, det är väl samma gamla vanliga visa i ditt lag. Ja, ska jag berätta det roligaste då på våra lag? Och nu får du klä skott för allting. Det finns ett Twitterkonto för de få människorna i samhället som är ute på Twitter. Så finns ett Twitterkonto där som heter Ledley Kings knä. Mm. Som är rattat utav folksmål på Tottenham. Som, tycker jag, balanserar på en fin linje mellan att bli rätt... ja, men att ni bör bli rätt tragiska och inte tragikomiska. Nej. Det är att ni gläds åt misären åt andra lag. Mm. Samtidigt som ni själva är så fruktansvärt dåliga. Det känns nästan som att glädjen över att det går dåligt för andra är större än glädjen när ni själva vinner. Ja. Ni vill inte bara skifta fokus. Nej, men den, känner ni inte det? För det är alltid när Arsenal förlorar, när Chelsea gör någonting, när nästa lag gör någonting, Och sen så åker ni själv och spelar klappkast. Mm. Då är det nästan radiotystnad. Ja, men det är den stora synden att glädjas åt motståndarsupporternas motgång. Det är inte en jättestor synd. Men jag tror, det är intressant det du tar upp här, för den typen av liksom feedback kommer ju alltid från de lagen som går dåligt just då. Mm. Och när det går bra för de lagen, då kommer väldigt sällan den feedbacken. Så att jag tror att det är... och sen det som alltid är gemensamma nämnden är just att Tottenham alltid är dåliga. Att man ska kunna komma till vårt Twitterkonto och när Arsenal till exempel vinner, att ni då är bittra över deras vinst. Ja. Inte bara när de förlorar. Nej, men vi, jag menar. Ja, nej, men vi, alltså Arsenal, vi tar alltid anledningar för att skriva ner dem. Mm. Och det är därför man kommer till Ledley Kings knä. Ja. Liksom kommer ni inte till ett visst skede i säsongen då, när ni har visat lite vördnad? Jag kommer ihåg när jag jobbade på radion, så hade Adam Alsing som en enorm Färjestad-fan. Mm. Han hade ju slutspels, visat vördnad för slutspel. Mm. Där hoppar vi inte på varandra, utan säger grattis och man kastar inte skit. Utan, även om det gör ont i hela kroppen, men det klarar ni inte av, eller? Nej, det skulle jag säga inte är ett motto vi lever efter. Inte er bästa. Nej. Nej, men vi ska få en gäst här senare idag som heter Pelle Kortschack, som kommer hit vid 7:30. Och sen så är det Björn Eriksson och Lars-Christer Olsson och alldeles strax Peter Jakob. Men jag och Pelle Kortschack har en grej. Och det är ju att jag tycker okej att göra som de gör. Att man kan skriva ut någonting på Twitter från ett relativt anonymt konto. Men att ringa upp någon när ens lag förlorar. Det är mer eller mindre liksom, det är nästan avfölja som kompis. Det håller jag med om. Totalt sett. Det håller jag med om. Läge. Ett sms då? Inget. Nej. Sånt. Jag skulle aldrig, om AIK vinner mot Djurgården i ett derby, skriva ett sms till Pelle. Typ ha ha ha.
Aldrig. Jag har en liten slinga där med AIK som jag lägger ut till. Du kör. PG, Lelle, Koki, Johan och Jakob tror jag som jag skriver till då. Ja, exakt. Men det händer inte så ofta för er. Nej, det händer aldrig. Men däremot, och likadant den som heter Wille Bäckström och sådär. Ja. Att, och sen, om man då ringer nästa gång efter matchen, och då tar inte jag upp det. Utan då är det upp till Pelle att liksom, om han vill prata om det, ja, så får han göra det. Utav ren respekt. Mm. Så det är en helt annan sak än ett Twitterkonto som håller på och sluggar. Jag har stört mig, inte stört mig, jag har noterat det här från er även när det har gått bra för oss i Chelsea som det oftast gör. Mm. Men jag har noterat nu på slutet att ni har blivit ännu mer, att, liksom att ni frodas ännu mer i andras misslyckanden än de få liksom, skalperna ta. Eller, att, eller om ni har varit ännu mer seriösa i det hela, kanske varit lite mer kritiska mot ert egna lag och dess prestationer. Nej, det har jag inte med. För är det någonting vi aldrig försöker att frossa i vår egen framgång? Ska jag säga. Det har varit väldigt lite av. Ja, men även nu att vara kritisk mot hur det ser ut. Alltså, ja. Ni skulle ju ha tagit nästa, nu pratar vi om Tottenham, som skulle ha tagit nästa steg nu. Mm. Det är liksom Contes ett och ett halvt år in i hans, eller är det mer? Eller ett, ett och ett halvt år. Det är nu ni verkligen skulle ta nästa steg med den här nysatsningen och det blir å andra sidan steg tillbaka. Mm. Där skulle man ju vilja, med tanke på att ni kan så jäkla mycket om laget, att det skulle bli ännu mer informativt om er analys av läget. Alltså, det är absolut inte ett analyserande konto. Det är ett trollkonto. Ja, det har jag fattat. Men låt oss då till nästa vecka se vad vi kan göra. Så. Jag har förstått hinten, piken, intentionen. Men varför är det inte både och? Varför inte både och? Det finns inte så mycket roligt i att analysera Tottenham med tanke på det går, utan det är roligare att vara slå ner på Tottenham tillsammans med alla andra lag och bara se hela fotbollen för vad den är, vilket är en liten sophög just nu. Ja, i stort också. Ja, verkligen i stort. Låt mig bara, visst är det så att Kosovare Aslan en gång i tiden spelade för PSG? Mm. Det blir ju lite kontraproduktivt när hon går ut och apropå den här med One Love-binden. Ja. Du förstår kopplingen där? Ja. Qatar-VM. Qatar-VM. Får inte hon tycka så, menar du? Nej, men det blir ju liksom så här att, jo absolut, jag tycker i grunden så har ju rätt. Men hon har också valt att spela fotboll för ett lag som ägs utav Qatar. Ja, det förstår jag. Ja, men det är pengarna. Ja, men då, inte våga, utan så här, om man ska ta upp den kampen fullt ut, då kanske man inte ska spela för såna klubbar. Ja. Eller? Nej, jag förstår vad du menar, men sen kan jag förstå vad hon, det där är en, man ska ryggen fri, det är svårt alltså att ha det jämnt. Jag kan tycka att spelarna ska vara lite fredare i diskussionen. Speciellt om du kollar den liksom, Alexander Isak, 22 år gammal. Vad kan han egentligen göra? Han går ju inte ut och liksom, han har ju en balansgång där också. Han väljer att inte gå in och ta sådana diskussioner. Överhuvudtaget. Absolut. Då har han gjort sitt val. Ja, jag har egentligen inget problem med att varken Kosovare Zlani spelar för PSG eller Isak spelar i Newcastle. Absolut inte. Mm. Men man gör ju också ett val i det läget. När man väljer att skriva på för en sån klubb. Precis som Zlatan gjorde, precis som Thiago Silva har gjort, precis som Caroline Seger tror jag gjorde. Ja, som många gör. Ja. Och då ska man kunna svara på frågor i alla fall. Det håller jag helt med om. Och det har ju ingen av de här gjort. Inte ens Henrik Stenson. Som är han gick ut och svarade. Det är en väldigt bra dokumentär tycker jag. Okay, som är på SVT som heter Golf på liv eller död. Tror jag den är. Skitbra. Det kommer en ny, nu såg jag på Ola Wenströms Twitterkonto en lång intervju, ett program om just Stenson. Mm. Där Ola och hans fru Lotta då har gjort någon intervju. Vi får se vad det blir. Ja, spännande. Kan vara lite åt ett håll kanske. Ja. Alltså, att du tänker att de är inte jättekritiska mot Henrik eller? Nej, jag vet inte. Ola brukar vara rätt tuff. Har vi inte någon gäst nu? Jo, där är hon ju. Va? Ja. Petra Jakob säger jag. Man skulle kanske kunna säga Jacob, men Jakob blir Petra. Hon bor i Södertälje. Kidsen har sportlov den här veckan. Och om man bor i Södertälje och kidsen har sportlov, så tänker man så här, vad ska jag göra? Jag kan inte dra iväg till fjällen.
Det är mycket som händer. Ishockeyrinkarna är inte spolade och nedkylda som det var på Anders tid och min tid. Då spolade vi själva, då tack. Då spolade man och skottade. Då undrar man så här, finns det någon som kan fixa det här till mig och lösa mig och hjälpa det med mig med den här sportlovsproblematiken? Då är det så här, ja, det finns det. Petra kan göra det därför att hon rattar sportlovsfotboll. 2019 startade hon Leby skol IF i fyra grundskolor i några av Södertäljes mest oroliga områden. Det handlar om fotboll men även basket. Har inte du hållit på med basket? Ja, minibasketcup i femman. Jag kan inte räkna det riktigt. Volleyboll. Men man älskade ju Glenn Berry, Vincent White och Rolle Ram, Åke Skyttevall. Inte Torbjörn Taxén och Petsy Günterberg. Och Pommac-reklamen på Alvika. Och Honda Civic-bilarna. Ja, där har vi det. Förlåt där. Hon har sett till att nästan 300 barn och ungdomar kan idrotta och spela fotboll under ordnade och trygga former i sin närmiljö. Och nu har vi med oss Petra. God morgon Petra. Först och främst, hur hedrar du att vi har klivit in i fastan just nu? Vad sa du, i fastan? Ja, efter fettisdagen så börjar fastan. Jaha, ja, jag åt ju ingen semla så jag kan inte gå in i det. Men det är bra att ni gör det. Tack, ja. Ja, Anders behöver ju det. Du, kan du berätta mer om Leby skol IF? Vad är det för någonting? Men vi är en ideell förening, men vi ingår ju i skolidrottsförbundet, så är vi skol-IF. Men vi erbjuder gratis föreningsidrott under organiserade och regelbundna former efter skoltid. Och det är för barn och unga. Vi har jobbat nischat i utsatta områden, för det är idrottssvaga områden. Och 90% av alla våra medlemmar ingår inte i ett svenskt traditionellt föreningsliv. Så det vill säga de har ingen meningsfull aktiv fritid på efter skoltid. Och vi lyckas fånga upp dem. Hur kom du på... Eller så här, du såg att det här... Du såg problematiken i områdena. Men vad fick dig att dra igång den här rörelsen och verksamheten? När jag bestämde mig för att liksom skapa skillnader, det är för att jag brinner för barn och ungas välmående. Psykisk ohälsa ligger mig varmt om hjärtat. Men jag har ju idrottat på elitnivå. Jag är uppfostrad via en basketförening. Jag har spelat i Norrköping Dolphins. Jag har spelat på college-nivå. Men när jag började reflektera över och se att vad som händer i våra samhällen, när du bara går ut och ser, så är det så många barn och unga som inte har en plattform att falla tillbaka på efter fritiden. När man ser, så är det ju nästan ingen som ingår i en traditionell förening efter skoltid. Och då börjar jag se, hur ska vi göra idrottsrörelsen mer tillgänglig? Vi behöver aktiva vuxna, bra förebilder, och idrotten och speciellt fotbollen är ett så starkt verktyg. Då bestämde jag mig, vi gör det genom idrotten och mycket fotboll. Så då började jag starta organiserade och regelbundna träningar i ett område. Och sen på 3 år har vi vuxit i 4 områden och inkluderar närmare 300 barn. Och har 55 ungdomsledare som leder de här yngre barnen. Och det gör de helt ideellt då, eller? När våra ungdomsledare får ett ledararvode, idrottsarvode. Det är inte det, mellan 80 till 100 kronor per liksom ledartimme. Så ja. Men det gör ju mycket ideellt också, men ja. Känner du att du kan sprida det här runt om i Sverige, att det börjar hos dig? Har du kontakt med andra? Ja, absolut. Nu när det har varit lite rikstäckande media så har ju fler kontaktat oss. För att det är där när vi har byggt upp den här modellen. Vi är ju ett skol-IF också. Men den här modellen som vi arbetar med i Södertälje, den är skalbar. Det har varit jätteviktigt för oss att kunna bara köra copy-paste. Det är därför vi finns i 4 områden i Södertälje, och jag ser inte varför inte det kan växa till andra kommuner och städer. Det är ett fungerande koncept som funkar i praktiken. Du, nästa vecka så drar ju sportlovet igång här i Stockholmsområdet. Som jag lite kaxigt brukar säga, det riktiga sportlovet.
Ja, men okej då, jag vet. Men det har jag hållit på med hela mitt liv. Jag trodde när jag var liten att alla hade vecka 9. Ja, men det är fullt rimligt att tro. Eller hur? Ja. Men skitsamma. För de som inte har anmält sig än, är det för sent att anmäla sig nu? Nej, absolut inte. Vi kommer vara... Det är jättemånga anmälda, eller i våra skollag. Men vi har just nu över 100 barn som kommer att till exempel spela cupen på måndag. Så är det barn och kids där ute som vill spela en cup under sportlovet, så är det bara att komma in. Vi fixar lagen på plats. Och det är det som är så viktigt när vi jobbar, det är att liksom inkludera alla. Så vi försöker alltid se till att ingen lämnas utanför. Så vi fixar det. Inga problem. Och resten av året då? Kommer det fler turneringar och liknande liksom camps? Ja, vi är ju med att barnen efterfrågar kupper. Det är det första de gör när de kommer och tränar. När får vi spela matcher? När får vi ha kupper? Och det där jag menar, det är så viktigt att lyssna in barnens behov och försöka göra det så likt ett föreningsliv som möjligt. För att jag tycker ju alla barn förtjänar att få idrotta under organiserade former, få spela matcher, få göra allt som en vanlig traditionell svensk som mina barn får göra. Det ska vara bara självklart för alla. Så det vi gör är att vi anordnar nästan varje lov har vi kupper. Och sen ibland kan vi bara anordna sporadiskt, så, men nästa blir påsklovet. Du har blivit nominerad till att bli årets eldsjäl. Hur mycket skulle det betyda för dig på ett personligt plan? Ja, det skulle ju betyda alltså bara äran att få bli uppmärksammad och finnas där som en av finalisterna är ju otroligt hedrande. Men som gammal elitspelare så vill man ju alltid vinna, du vet den här lilla vinnarskallen, men i de här sammanhangen kanske inte det är så viktigt, men det skulle betyda så mycket att finnas i det här forumet, men ja, det är hedrande. Möter ni mycket motstånd från föräldrar och ibland att det är svårt att släppa barnen i ju till fotboll och spela basket och så? Om vi har motstånd? Ja, från föräldrar och så att de inte vill släppa iväg utan att barnen ska gå i skolan eller att de inte ska hålla på med någon idrott. Nej, vi har inte haft motstånd alls skulle jag vilja säga. De är jätteglada att vi finns och gör det här. Men jag skulle snarare vilja säga att det finns okunskap hos föräldrar om vad ett svensk föreningsliv innebär, vad det betyder. Hur viktigt det är att ha en meningsfull och aktiv fritid, exempelvis när det börjar bli mörkt ute. Istället kanske för att gå med sina barn till träningen så säger man ni kan vara hemma. Men det har ju inte att de inte får eller liksom vill, det har ju hand om okunskapen till det är viktigt att mitt barn gör det här. Och där är det ju, ja det är en lång resa. Du borde vinna året själv. Vad sa du? Du borde vinna årets eldsjäl tycker jag. Ja, tack så mycket. Ja, jag tänker på en lite snabb fråga. Nu diskuteras ju väldigt mycket om kostnadsökningar inom breddidrotten. Och där sportlovet, påsklovet är väldigt stora liksom, idrottsinvesteringar från kommuners sida. Men som man nu kanske inte kan lägga de investeringarna längre. Ser du någon liksom, hur jämför året med liksom fjolåret vad gäller den här typen av kommunala investeringar i aktiviteter under loven? Alltså jag måste säga, ge lite cred till kommun. De har varit duktiga på att ge lov ge bidrag för loven till ideella föreningar som vill bedriva något på loven. Nu har vi inte kanske fått för det här lovet. Men påsklovet har de redan öppnat upp. Men det är ju viktigt att ge extra pengar så att man kan bedriva de här extra insatserna på lovet så att ingen lämnas utanför för de som inte reser och åker skidor exempelvis. Nej, jag fattar. Du, jag hoppas verkligen att du vinner i och med att du gör nummer 1 en väldigt bra insats. Och
Och sen så att du är vinnarskalle, så det vore skönt för dig om du fick vinna det här. Och lycka till med ditt fina jobb som du gör. Där så Peter Jakob, grundare av Leby School IF. Härligt initiativ och tack för att du var med den här morgonen. Tack så mycket, tack själva. Ha det hej, bra. Hej. Härligt initiativ, eller hur? Ja, verkligen. Och det verkar vara så enkelt också på något sätt. Ja, ja. Ja, exakt. Sina. Ja. Nu, ja. Förstås, Pelle. Ja. Ska vi bara reda ut det här snabbt? Och Pelle Kortschack har kommit in i studion. Bland mycket så är han en fin vän, ska vi börja med, och en fin människa. Även startade Måltipset en gång i tiden. Men mest känd för folket där ute, det är ju hedersledamot i Djurgården. Fotboll. Den får han det i hela Djurgården. Ja. Världens näst högsta ämbete. Vad sa du? Världens näst högsta ämbete. Ja, precis. Däremot ska också en liten sidofakta. Är ju du den ledare som har vunnit flest SM-guld i fotboll. Men också den som åkt ur Allsvenskan flest gånger. Mm, jag är den enda ledare i Djurgårdens IFs fotbollshistoria som åkt ur Allsvenskan 4 gånger. Ja. Man får inte växa upp till hit. Nej, exakt. Fick jag det sagt också. Det var viktigt. Innan vi går vidare med allt annat som finns den här morgonen, så låt oss bara reda ut här vad, så att Anders fattar det här. Att du skulle aldrig skriva till mig efter att ni hade vunnit mot oss i fotboll, hahaha, och vice versa. Det är ju, sånt gör man bara inte, eller hur? Det är dålig uppfostran. Tack. Jag retar en och det är min brorsa Ägge. Ja. Ja. Precis som Anders har en gnagarbrorsa så har jag en gnagarbrorsa. Mm. Och då får man respektera det lite. Mm. Så honom kan man reta. Bröder får man reta. Ja, det får. Ska också säga det att nu för att vi ska vara helt transparenta här i relationen mellan mig och Pelle, så är jag en av tre klara på Pelles begravning som är AIK-are. Och den andra klara är ju brorsan. Ja, men egentligen, ja, du har rätt. Men jag säger på min begravning med glimten i ögat, så folk inte tror att han är jättemobil, så ska det komma max 4 gnagare. Och du och plus min brorsa, för han är i alla fall brorsa. Och du har ju sagt det, när vi var någon gång på Friends var, så skrek du: jag ska komma jättetidigt till min begravning, jag ska tälta utanför. Jag ska vara en av de 4. Ja. Som du hörde över hela sektionen. Är du säker på att du överlever, Pelle? Nej, det vet jag inte. Nej, det är bra. Jag som ändå sitter ganska nära. Ja, exakt. Det är bra snack nu. Men fan, alla tror ju att jag är klar, eller hur? Ja, så det är bara skriva upp. Du ska vara där i tid. Mats Jonsson är säkerhetschef. Ja. Han kommer både du och jag överleva. Han vet reglerna. Ja, vad härligt. Mm. Du, innan vi går in och pratar mer om Pelles gärning inom... ja, legendariska Måltipset då som fyller 40 bast. Så är det några grejer jag tänkte ta upp från fotbollsvärlden. Det ena är en grej som stör mig lite grann. Det är ju att Ken Sema avgör en fotbollsmatch på ett väldigt fint sätt. Verkligen. Andra målet vet du fan om han ska få ändå. Liksom, det betraktar jag mig som ett självmål. Ja, enligt regeln är det ändå mål. Jo, han skjuter på en kille som styr in. Men skitsamma, han är där och gör det. Och efteråt blir ju han då utsedd då till matchens profil och blir utkallad till att göra en intervju. Och Ken Sema vet, vi har gjort jättemånga intervjuer både i Allsvenskan och i samband med landslag och sådana saker. Och efter den här intervjun så blir det då att vad starkt gjort av honom som går ut och ger den här intervjun trots att han stammar. Jag såg den här intervjun och så mycket stammade han inte. Det var väl inget konstigt. Nej, men det är inget nytt heller. Nej. Och, och då blir det så här, alla dessa hyllningar efteråt, för att så här, alla känner till det, att det blev reducerat ner till att det blev ett snack om hans stamning snarare än någonting annat. Och jag tror att han, ja, jag vet inte, det är något som skaver i det här. Det är jättekonstigt i år 2023, om det är så känsligt eller inte. Man stamning, inte stamning, gör väl inte så jäkla mycket. Nej, men jag tycker att det här handlar väl inte om att liksom det är 2023 och att det är liksom en så stor sak. Det är väl snarare att säga, det här ser vi inte alls. Alltså det är samma sak som när fotbollsspelare kommer ut. Att säga, det ska ju egentligen inte vara en så stor grej 2023. Men när det är en fotbollskontext så är det en stor grej.
Och alltså kommer ut som homosexuella. Ja, precis. Ja, precis. Ja. Och det är samma sak med liksom, när du har liksom stamning till exempel. Vi ser det väldigt så här för att ganska många har nog känt att det. Liksom, man rycker tillbaka för att man får ganska mycket hat tillbaka. Men jag kan köpa det att i en engelsk kontext, att det blir någonting nytt. Mm. Men folk som följer fotboll måste ju känna till att kan se om man stammar. Mm. Det hörde man ju redan när han spelade Östersund. Mm. Eller när han varit med i landslaget. Ja. Så att de hyllningarna som helt plötsligt dyker upp i Sverige. Sen vet jag att det finns en, att det är jätteviktigt att folk som har en, som stammar helt enkelt, syns i det offentliga. Att får, liksom, att de blir intervjuade därför att det är viktigt att folk som kanske känner att en viss tveksamhet att prata inför grupp och så på grund av att man har en stamning och ser att någon annan gör det och vågar och kan och får synas och ta plats och sådana saker. Så att ur det perspektivet så håller jag med dig. Men jag vänder mig lite grann mot de här hyllningarna som är i Sverige. Varför hör vi inte det när han spelar Östersund? Varför hör vi inte det? Alltså, det är nu när det tar fart där borta. Mm. Nej, jag fattar det. Alltså, man hoppar ju på. För det som kom var ju, det var ju först liksom, hyllningar från England. Mm. Och så var det bara, de svenska, det var ju bara återupprepningar, exakt samma sak. Ja. Men det är väl, jag kan väl också se att det är kanske någonting annat att vara med i BBC än att vara liksom P4 Östersund. Och prata om det. Ja. Jag såg också, ibland när det är en folkstorm i Aftonbladet, då är det 8 stycken som har ringt in. Är inte det här lite samma sak ni pratar om? Det var faktiskt mycket mer. Det var fler. Ja, det var det. Ah, okay. Ah. Men sen så har de ju haft spelare, du kommer inte exakt ihåg vem det är, men jag vet att det är någon stor engelsk spelare som också led, som hade som stammade. Ja, men snackar du England och stamning så gör de ju King Bettans pappa, King George. Han stammar ju. Ja. Och så blev det ju en långfilm av det. Ja, exakt. Sådär. Så de vet om någon, eller är vana vid det, de engelska historikerna om man ska säga. Ja, exakt. Mm. Mm. Alltså nuvarande kungens morfar. Precis. Ett. Ja, vet mycket. Han är gamla royalister. Ja. Det tror jag inte tungt. Jo då, för fan. Är det? Ja, är den enda i studion som är det. Man brukar säga, bevara monarkin, Victoria är formalin. Det var en gammal 70-talet. Ja, okej. Det var gammal. Det var till med Pelle, tycker den var gammal. Ja, exakt. Det var roligt, va? Bra, han klev in där. Kolla Djurgården, att titta där borta, myser. Får jag fråga en sak, måltipset? Mm. Var det då man skulle få 8 rätt? Mm. Vet du vad? Jag måste bara, det här är bizarrt. Jag läste på lite igår om med Pelle. Jag visste inte att det var du. Mm. Men år 1988, om du var 89, så vann jag 88 000 på Hux Flux på måltipset. På den tiden ganska mycket pengar. Det var jättemycket. Så jag drog till Rio med min dåvarande, alltså Kims mamma Therese. Ja. Och hade en fantastisk... Var då Kim kom till? Nej, det var senare. Ja. Han föddes 93. Okay. Men det var Hux Flux. Ja, men Hux Flux. Vi hade ju en grej som jag också hittade på, sådan ödmjuk, som hette lördagsgodis. Just. Då var det 5, då köpte man... Ja. Och det kanske var en sån påse. Ja, det kanske var det, va? Det var länge. Ni måste prata in i mickarna bara. Ja, jäkla roligt alltså. Ja, okay. De där pengarna, de försvann på 3 veckor. Ja. Typ på den resan. Men det var kul. Ja, det var roligt. Tack snälla Pelle. Ja, varsågod. Ja. Stor stark öl i bonus till mig. Ja, men det har jag fått några gånger. Ja, det har jag faktiskt. Du får ta bussen. Ja, precis. Men ska vi ta det snabbt? Och så kan vi komma in på... Eller så här, vill ni prata... Var det någon av er som såg Liverpool mot Real Madrid? Ja. Gjorde du det? Det var en galen match. Ja, men det var ju så dåliga målvaktsingripanden som man inte man ska säga. Jag har pratat om det här så länge. En målvakt ska vara bra på att rädda bollar. Mm. Det är han eller hennes uppgift. Mm. Att vara någon form av utespelare. Det är inte därför de hamnade i kassen. De var för dåliga på det. Nej. Mm. Och nu är det en massa tränare som säger så här. Skicka inte iväg bollen. Håll den inom laget. Och så blir det sådana här skitmål. Mm. Det är alltså... Det kostar för mycket den här skiten. Ja, men det var verkligen... Om de inte är 100% säkra så skickar den där jävla bollen till rad Z. Det är bara bort med den. Ja. Eller hur? Ja. Nu är det 2 stycken jobbiga mål igår. Det var ju verkligen... Alltså, Gordon var verkligen symptomatisk för den moderna målvakten. Ja. Liksom. Och det var ju, trots de 2 tavlorna så var det ju inte det som var det sämsta med försvaret igår. Nej, det var mycket annat som var det. Ja. Men det var ju, alltså det är väldigt intressant. Nu pratar du Liverpools försvar. Nu pratar vi Liverpools försvar. Att det här var ju då de 2 lagen som möttes i Champions League-final
för ganska nyligen. Mm. Och det är det som gör att det här är inte Liverpools kanske största fiasko den här säsongen. Men det är den mest definierande förlusten. Mm. Jürgen Klopp gick ju bara och skrattade. Ja, men vad ska man göra till slut? Jag har aldrig sett en tränare agera så. Men det var en uppgivenhet som måste... Alltså, och sen när det var... De ledde ju med 2-0. Ja, de ledde med 2-0. Och allting såg ut... Eller, de ledde ju med 1-0. Sen så 2-0-målet blev de ju bjudna på utav en målvakt. Får man säga en tavla. Mm. Det sjuka är då att... Nu ska jag berätta för dig, Pelle. Målvakten är i Real Madrid, Courtois. Tar emot bollen. Han är extremt enfotad. Och ska då försöka få den här bollen till sin vänsterfot. Men får den på knät och den hamnar till Mohamed Salah. Det är bara klantigt. Vet vad han gör efteråt? Nej. Han går och tittar ner på backen och försöker få oss att tro att det är ett dåligt underlag som gör att bollen har studsat upp på hans knä. Alltså det är inte det. Det är ju som en jävla golfgreen hela Anfield. Han måste göra någonting. Där hade han bara så här... Mm. Det var mitt misstag. Mm. Alltså Allison, han är så här. Exakt. Mm. Och det, alltså, de här misstagen blev också ganska talande sen. För hur de här två lagen reagerar på respektive målvaktsmisstag är ju diametralt motsatta. Ja, de tryggar inte alls det för målvakten, eller hur? Nej, men så tänker jag när Courtois gör det. Det är då Liverpool, eller vad säger Real Madrid, tänder till. Ja. Då känner man ju direkt, sen så kommer 2-1 efter man känner att den här matchen är körd för Liverpool. När Alisson gör sitt misstag, det är då känner man sig, ja men där gick luften ur Liverpool. Ja. Så de reagerar ju helt olika, och det säger ju väldigt mycket av de två lagen. Ja, och det säger också rätt mycket av hur cool Carlos Ancelotti är. Oh. Vid 0-2-läget, han är hur cool lugn som helst. Han står där, det är alltså backen på linjen. Lite, han, och vet, här, det är lugnt. Ja, det här är lugnt. Ja. Det är inga konstigheter. 5-2-seger senare. Han, samma ansiktsuttryck vid 5-2 som vid 0-2. Samma tuggummi. Men Vinicius Junior, är han topp 3 i världen? Ja, det är han. Det här har varit en säsong som har definierat världsspelare efter liksom Messi och Ronaldo. Mbappé etablerar sig som absolut bästa. Kommer vara så länge. Och nu är Vinicius Junior han är topp 3. Absolut, ja. Absolut. Kanske nummer 2. Alltså, ja, hans faktiskt. Hans tempoökningar är ju det är en annan grej. Det är som att trycka på en knapp. Ja. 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 Han är faktiskt helt enorm. Ja. Och, men lite tycker jag... ramlar, rilla sig det och mycket gester, det gillar jag inte, men det ingår väl kanske i dem, men jag tycker inte om den delen av hans fotboll. Nej, men nu tycker jag att han ska få göra det, för att han får ju väl liksom mycket skit och då, nu känner jag så varje gång han lägger sig och vrider sig, jag tycker bra. Ja. För med Benzema och Benzemas mål, det andra där han bara smeker upp det med vänster insida, alltså, enormt, det är så snyggt. Men Benzema, han är fantastiskt bra också. Han är ju väldigt svår att älska på något sätt. Det? Ja, men det finns någonting med honom som gör att jag gillar ju honom, men det händer ju rätt mycket konstiga saker runt omkring honom. Ja. Typ under VM, skadad, helt plötsligt drar hem och sen vägrar komma tillbaka. Mm. Vi vet det tjafset som har varit, utpressningsgrejen som har varit runt honom. Så att det har hänt mycket runt omkring honom. Mm. Och sen så är han ju inte så, när många andra är mer fåfänga, så kan man väl säga att Benzema är allt annat än fåfäng. Under rätt många år sprang runt med det här bandaget. Ja. Lite orakad. Är inte bandaget fåfänga dock? Är inte sån grej som jag tror att det är något shit där som gör att han måste ha en varvsarbetare. Ja, det är det jag menar. Alltså, han ser ut som en gamla... liksom, en relik från en gammal tid. Gamla Buster... Sonja, eller hur? Ja. När han nästan är uppe i luften och sparkar till bollen och det är så här puff, pumf. Ja. Och sådär, en blixt på bollen när han sparkar till den. Ska vi inte prata om Djurgårdens krona lite grann? Nej. Det kommer skymma undan. Ja, det tycker jag. Jag trodde det var därför jag var här. Ja, men jag är med, Pelle. Du är ändå här. Men jag frågar om, alltså, var Liverpool helt ordinarie i backlinjen? Var Virgil med? Jag har varit helt borta från det. Okay. Det var ju, problemet är ju att, jag tycker att Robertson var bra. Mm. Och Van Dijk är vad han är. Mm. Alltså, du kan få både bra och dåligt, men han redar upp det mesta. Mm. Men Gomez. Ja, han är det väl en av de sämre matcher man har haft sett en professionell fotbollsspelare ha. Mm. Alla kan ha en sån match. Men det pratas väldigt mycket om att Liverpool behöver förstärka mittfältet. Det finns en annan lagdel man behöver börja i. En mittback bredvid Van Dijk. Exakt. Alltså, det var nästan smärtsamt att se. Oj då. Och då spelar det inte ingen roll vad övriga håller på med. Var det han med skägget?
Ja, som fick bollen på sig en gång av Benzema, gjorde självmål och som orsakade... Mm, fyra, jag tror att han ligger bakom, eller involverade fyra av fem mål. Ja, jag menar det, och den här frisparken också, ja. Som Modric slog in. Ja, det är han. Ja, exakt. Då var jag med ju, bra han. Ja, duktigt. Ja. Och du tänkte att han var inte bra, eller hur? Nej, jag var sådär. Ja, men nu har jag fått konfirmera. Ja, exakt. Det är inte bra för en Per och David, säger nej. Men Real har ju också historien, om jag får gå in på... Första Europacupen. Får jag ta två minuter, en minut om den? Ja. Hinner vi det? Absolut. Första Europacupen var 1954, eller 1955. Och då var det 16 lag med. Och av en slump så var Djurgården första gången allsvenska mästare. Mm. De hade varit mästare innan när det var cup. Men sen var vi jättesunka i 25 år. Men då var vi mästare. Och då kom vi med i Europacupen. Och då hade vi vår kända figur Jompa, som vi snackade om. Eriksson. Jompa Eriksson, som var kultfigur. Mm. Det kan vi göra ett eget program om. Men han var... Han, i första, det var 16 lag som var med. Real Madrid var med och vann. Men i första omgången så gjorde han 3 mål. Jompa. Oj. Mm. Och då har jag kommit på att han har liksom lett den sammanlagda skytteligan i Europacupen / Champions League. Så jag liksom jämför Jompa med vem det är nu som leder nu, Ronaldo eller någon sån, va? Ja. Mm. Så det är väl lite Han var mest målskytt i hela turneringen totalt. I hela turneringen genom tid. Ja, det var ju första omgången. Ja. Men sen, det intressanta är ju, apropå man har... turneringen i sitt DNA, det har ju också Liverpool. Mm. Alltså under rätt många år så var det ju, alltså nu senare 05 tror jag de vann, då var, gick de ju inte speciellt bra i inhemska ligan, men gick bra. Och Real Madrid är också så här notoriska vinnare. Mm. Har en förmåga att vinna turneringen. Och det är ganska spännande när man börjar grotta ner sig. Vad är det som gör att vissa lag alltid kommer tillbaka och blir vinnare? Oavsett hur långt ner i systemet de ändå sjunker, så går de upp och vinner vissa turneringar som andra lag aldrig vinner, oavsett hur starka de är. Som exempel är ju när Real slog Atletico 2 gånger. En gång kvittera på övertid och vann straffarna. Det var ju ganska tungt för Atletico. Ja, verkligen. För att lyfta en grej med igår. Ja. Vad tycker vi om att Olof Mellberg är på plats på Anfield och är expert dagen efter en torsk i Svenska cupen? Vad bra att du tar det. Jag tycker att om jag hade varit klubbledare, sen är det oavsett, jag var ju på om AIK-spelare som förra året när de spelade kunde torska. Olof Mellberg, alltså, nu måste bara förklara laget. Han är tränare för Brommapojkarna. Bra, jag vill bara. Okej, vad bra. Han var bra. Bra. Tack. Du är duktig. Nej, men det är bra. Nej, det är bra. Ja, men nej, det är jättebra. Det är därför vi älskar Anders. De flesta är som jag. Ja. Anders är jättebra för det, för att han hjälper oss att förstå att inte folk alltid... Alltså han är ju vår inkluderingsminister. Mm. Ja, det är fint. Här. Nej, men han är tränare för Brommapojkarna i Allsvenskan. Och de förlorade i Svenska cupen. Och dagen efter så sitter han på plats på Anfield och kommenterar Champions League. Förra året när AIK gick, får vi säga, ganska tungt i Allsvenskan, så kunde det vara att då sitter AIK-spelare i olika studios som expertkommentatorer. Mm. Och nu har AIKs assisterande tränare då, Henok Goitom, ett fortsatt jobb som expert på C-more på söndagar och sådana saker. Bland annat dagen efter att, eller om det var samma kväll som AIK spelat 1-1 mot Västerås. Just då vill jag hellre att han sitter hemma och kollar den matchen istället för att kolla andra matcher och sitta och jobba. Mm. Jag tycker att det är för jävligt. Mm. Och jag tycker det är så jävla, det är så icke-respekt mot oss som eventuellt håller på laget. Och de som spelar i laget och de som är medlemmar i den klubben. Mm. Att de beter sig på det här sättet. Mm. Säg vilken annan liga som helst. Skulle Jürgen Klopp gå och sätta sig i Sky och flyga iväg nu. Mm. Aldrig. Nej. Skulle Jordan Henderson dra iväg och sätta sig i tv-program nu och vara expert? Aldrig. Det ger ju bara ett löjligt skimmer över hela allsvenskan att det är på det sättet. Verkligen. Så jag tycker det är så jävla dåligt. Ja, för jag tycker att det här är, vad av de exemplen du har med Goitom och med AIK-spelarna, jag tycker att det här är ju verkligen det är ytterligheten av det. För du har dels huvudtränare, mycket större grej. Det är liksom, du åker ändå iväg någonstans. Det innebär att du har en dag där du inte kommer lägga någon tid på den här torsken igår. Du kommer liksom, han är precis ny i sitt jobb.
kommer nog åka ur den där gruppen. Så att det är, jag tycker att det tagit sig till sin extrem. Sen fattar jag, det är väl något avtal, han kanske inte kommer ur. Men det känns... Han öppnar ju upp för just de här diskussionerna, om det nu inte skulle gå så bra. Ja, verkligen. Och framförallt mot som huvudtränare också. Jag tycker även som spelare så håller det inte för mig. Nej. Och jag tycker inte så här, antingen är du anställd utav en klubb och då kör det fullt ut. Eller så väljer du att nej, jag är mer intresserad av att sitta i TV och vara expert. Då gör man det. Det är så det känns. Men antingen eller, inte både och. Vad tänker du som klubbledare? Jag tycker inte okej. Okay. För man vad ska har ju sitt... Kim och Tolle till exempel. De skulle nog inte gjort. Nej, men om de skulle, men om du hade en tränare. Nej, men det är inte okej. Okay. Alltså, du har ju din huvudarbetsgivare och sen är det ju matcherna och sen är det ju, som du säger, man ska analysera någonting och så här, så man har torskat mot ett lag igen. Eller gjort en dålig insats som de eventuellt gjorde då. Så nej, det är inte okej. Okay. Icke godkänt. Eller hur? Mm. Nej, för att jag känner ju att det blir ju också... Man direkt så börjar man fundera på var ligger engagemanget någonstans från både spelare och ledare, och framförallt också när man får i synnerhet då från från de vi har nämnt där, de har inte tid att ställa upp på intervjuer. Nej, för att du gör ditt andra du sitter. Men vad tror du det som drar? Är det att man vill vara ute och synas eller att de pengarna från tv-jobbet. De pengarna kan det knappast vara, va? Nej, inte för honom, tror jag. Nej. Inte. Men... Tycker det är kul. Ja, det är väl det. Att vara med och tycka och tänka. Han måste ju haft någon att bolla grejerna med. Ja, men nu är det taxfri. Nu är det taxfri till England. Äntligen. Är det till England? Ja, det är taxi! Jag vill ta Arlanda nu. Måste få en Guinness. Ja, Billy Guinness. Ja, precis. Ja, något sånt där. Men du, Pelle, du var ju under jättemånga år en viktig del på Svenska Spel. Jobbar där tillsammans bland annat med en gammal favorit, Lars-Gunnar Björklund, som var med och liksom, ja, men inte byggde upp, och det får man nästan säga, byggde upp Svenska Spel till det var. Ja, och tillsammans med dig och många andra som var där. Hur kom ni fram till då just måltipset? Hur kom man på den idén? Ja... tack. Nu kan ni luta er tillbaka och lyssna och njuta av lite sitter. Nej, det var ju så här. Jag började på Tipstjänst som det hette 1979. Ja. Och då blev jag anställd av Lars-Gunnar Björklund. Och han var ju min då första chef och han var helt nytillträdd. För han var ju som ni, journalister. Ja. Och sen så hade han ju skapat Tipsextra, så han var ju en profil och så vidare. Men då blev han marknadsdirektör. Och jag hade var klar på universitetet med plugget. Och så sökte jag det här jobbet och fick det. Och alla frågade, du sa väl att du var djurgårdare på intervjun? Nej, men det sa jag faktiskt inte. För sånt känner man liksom vibrationerna. Men han är ju på Tottenham också. Ganska ja, bra. Mm. Exakt. Tottenham Hotspur som det heter. Ja. Och ingenting annat. Nej. Men och i alla fall, och då började jag ju 79, och sen hade vi ett spel då som hette Poängtipset som var jättekonstigt, som var otroligt stort i England. Det var det enda spel de hade i England, och förutom betting och så vidare, men enda tips ska jag säga. Och där skulle man plocka ut 8 matcher, så fick man poäng på de matcherna de var oavgjorda, oavgjorda med mål och allt sånt, lite halvkonstigt. Och det hade 1 miljon omsättning ungefär. Och då gick jag och funderade på, kunde man göra någonting som var bättre än Poängtipset men ändå behålla den miljonen i omsättning? Det var så det var. Och då kom jag på Måltipset. Vi plockade ut de 8 målrikaste matcherna, och så var det ett system att det alltid var 8. Så om det var 2 som var exakt lika, så behövde man bara en av dem bland de 8, om ni förstår vad jag menar. Då hade man alltså mer borta, mål var mer värda, och sen var det kuponger, vad de var på kupong och så vidare. Och då kom jag på det, men då hade jag en grej kvar. Och då var det så här, hur gör man när en match blir uppskjuten? Hur ska själva tendenslottning gå till? Och det gick jag faktiskt, det är ju lätt att man överdriver liksom när man ska göra en bra historia. Men det gick jag och funderade på i 1 års tid, hur fasiken ska man göra åt det? Sen kom jag på det när jag låg på en strand i Cannes. Såklart. Och solade. Det är klart man var där, eller hur? Och kollade på dippen, eller hur? Ja, exakt. Och då, men då i alla fall så... och då kom jag på det. Och då sa jag till min kompis som låg bredvid.
jag kom på det. Det är ett historiskt ögonblick, kom ihåg det här. Mm. Och så kom jag hem och sen så satt vi igång där. Och vad var grejen då? Och då var grejen, jo men det var tendenslottningen, det är för komplicerat, det är knappt jag kom, men det var tendenslottningen, det skulle bygga på mål då, som hade varit i den serien senaste året och så bytte. Det var ganska komplicerat, men det var liksom en tendenslottning, vilket var viktigt, för det var tips, liksom inte bara en fri lottning. Mm. Och så körde vi den. Och jag var ju skitstolt för det. Och då var det ju då sa vi, blir det 2 miljoner omsättning så har vi i alla fall dubblat omsättning. Och så blev det 5 miljoner. Och sedan fick vi igenom att det skulle vara jackpot på spelet. Och det var enda spelet som hade jackpot. Men i och med att det blev så populärt så var det inte ofta som det blev 0 vinnare. Men fråga då. Mm. Det är ju så att måltipset lever ju vidare. Mm. Vad tror du liksom är hemligheten med att du har överlevt? För man ser ju liksom att det går upp och ner för spel. Ja, men det är faktiskt så här att... Men då hade vi bara för att avsluta ju här grejen. För då när det blev... Sen blev det alltså en jättehysteri när det blev jackpot 4 veckor i rad. Och då hade vi en omsättning på 90 miljoner. Och det var i princip hela budget, alltså intäktsbudgeten på året. Så jag kunde bara gå och glida i resten av året. Vilket fortfarande gör. Jag åker tillbaka till Cannes. Ja, men Lars Gunnar sa faktiskt, det var ganska kul. För Lars Gunnar var en fantastisk chef. Ja. Och vi var jävligt tajta. Men, och han var, liksom, han var ju stolt över mig för att jag hade gjort den här grejen. Så han sa, här är Pelle Kortsack, han uppfann måltipset och han gjorde det i Cannes och han ska alltid åka ner dit. För det är bara där han kommer på grejer. Typiskt en Lars Gunnar kommentar. Men det var skönt, det var liksom ingen så här... Han var ju stolt över att jag hade gjort den här grejen. Och min stora grej, alltså Lars Gunnar sa ju också att man ska samla på moments i livet, alltså ögonblick. Mm. Alltså vi har ju olika ögonblick som vi tycker är viktiga. Ett av mina moments, det var när jag träffade genom Dan Svanell, en Djurgårdsprofil som du känner. Presssekreterare till Anna Lind. Just det, till Anna Lind och till flera av de här stora politikerna. Han var presssekreterare till Pär Nuder. Ja, när Pär Nuder var finansminister. Och när Danne fyllde 50 år, då var Pär Nuder där och jag var där. Och då skulle han presentera mig för Pär Nuder. Och då säger han, här är Pelle Kortsack. Och jag brukar löjla mig och säga så att jag har dragit in 7 miljarder till statskassan. Ja, vilket jag hade gjort. Ja. Han har dragit in 7 miljarder till statskassan, säger han när han presenterar. Och då tar Pär Nuder min hand och så säger han tack så hemskt mycket. Det var ett moment. Finansministern tackade. Ja, och jag ville bli skattebefriad. Kör du den då? Ja, exakt. Pimpa i handen. Men i alla fall. Så, men sen har det ju gått. Sen har ju konkurrensen hårdnat på spelfronten. Jag gillar ju såna här spel. Alltså klassiska som Stryktipset och Måltipset. Stryktipset går hyfsat bra fortfarande. Måltipset har tyvärr tappat. Och jag är lite sur, säger jag med glimten i ögat, på att de inte... Jag jobbar ju inte längre på Tipstjänst, kan vi ju säga, att Svenska Spel heter det. Efter 29 år så slutar, nu är jag pensionär. Men det görs inte så mycket på Måltipset. Men Månkan, min gamla kollega på avdelningen som är ansvarig för Måltipset, hon har lovat att nu ska det bli lite satsning på Måltipset, för det är ganska kul spel. Mm. Men det är ju ett komplementspel. Folk spelar ju annorlunda nu och så vidare. Med tanke på att vi inledde det här med begravningstack, kan vi döpa om Måltipset till Pelles minne? Ja, det vore fint. Det vore jävla, men det måste göra när han har gått vidare. Ja, exakt. För än så länge. Sen kryss i rätt ruta. Det ska så alltid Lars Gunnar. Vad ska stå på din gravsten? Det var ju sån här klassiska grejer på sån här... när man gjorde så här stora djupintervjuer på tidningarna i sån här ruta. Man hade på nattduksbordet. Lars Gunnar sa, vad ska stå på din gravsten? Sätt kryss i rätt ruta. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Ska bra. Men vad är det mesta du har vunnit? 24 miljoner verkar vara rekordet någon har dragit in på det, eller? Ja, nu borde jag ju kunna det. Men det är nog rekordet då. När var det där för 94? Ja, det är nog ingen som har tagit det. Men det har ju varit mer i potten, tror jag. Men då delar man på det. Uh-huh. Och när vi hade den där rekordpotten, så låg det ungefär 30 miljoner i potten när vi hade 4 stycken jackpot. Och då var det helt galet. Då var det liksom slut på kuponger och det var köer ut på gatan och så vidare. Det var min stora vecka, den sista veckan där. Och då blev det ju så här, när de som vann, då blev det ju seed. Då var det seed 6, 7, 8, 9, mitt
starten och hela löpsedeln på vinnarna. Liksom. Så det slut var ju på kuponger, det vore något. Ja, exakt. Men vi skapar ju lite nyheter, vi sa det. Ja. Det är slut på kupongerna i Luleå. Oj, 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 vi måste gå lira. Gammalt trick. Gammalt tipptjänst. Lägg inte ut några kuponger i Luleå nu, för fan, för jag har en grej på gång där. Också en härlig etta annars med Monica där som helt försvann nästan från 140 till 71. Och sen så bidragsfuskarna fanns även på 90-talet. Glöm inte Växjösonen där uppe också, tennisspelaren. Magnus Larsson. Ja, ja, vad fina var. 15 miljoner nere i München och det där är ett racketen med. Ja, just det, ja, med diamanter på. Ja, ja, ja. Ja, han var jävligt bra. Ja, på serva och volley, sen var det inget mer. Nej, men givet dagens kontext så har han ju varit en jättestjärna. Ja. Men han var, det var ju många andra bra. Man tyckte bra om honom. Ja, det gjorde man ju. Kom från ingenstans. Mm. Ja, typ. Fast ändå, Växjö, det var ju ändå många fina som kom därifrån. Villander, Edberg, Larsson. Alla tränade av vem? Olsson, Hasse Olsson. Hasse Olsson. Var det Anders Hageskog? Var det Hageskog där? Hasse Olsson höll ju på i Uppsala. Och han var lektor bara. Han var ju som, han var ju som Per Nuder. Sju miljarder har han. Ja, vad tråkigt. All right, vad härligt. Men du, tusen tack för att du kom förbi, Pelle. Och surra lite, lite så. Bara kort innan vi avslutar. Vad är det som gör att din kärlek, och jag är inte raljant på någonting, men det är få människor jag springer på som är så oerhört kära i sin förening på det sätt som du är. Vad är det som gör att du inte på något sätt känner att du får nog? Alltså, förstå mig rätt nu, det är inte bara för att det är Djurgården och jag håller på AIK, utan men du är ju alltså den här ambassadören som den där för klubben och den fanan som du bär. Alltså det är en icke-sinande energi. Var kommer det ifrån? Har det alltid varit så? Ja, jag har nog alltid haft energi på de grejerna som jag gillar då, så att säga. Och Djurgården, ja, det har alltid varit så. Jag stormade i planen 64 när vi tog guld på en feldömstraff. Jag känner det, Sump-Hugo. Men det är en annan historia. Den har jag nog tagit någon gång. De var de flesta hörde. Ja. Men alltså, när jag kom in, alltså, jag är ju uppväxt, Anders och jag har ju samma liv ungefär. Vi är uppväxta på Östermalm. Du gick staten så är du kanske. Nej, det var brorsan. Jag gick Östermalmsskolan, Järnskolan är större. Och jag var skolkompis med din syrra Lena. Jaha. Ja, du är jävla gammal. Jag har glömt bort det. Ja, helvete. 52. Ja. Jag är 53. Ja. Hon gick i Jannes klass, min bror. Okej. Okay. Det var ett sidospår. Det var ett jävligt sidospår. Viktigt sidospår. Okay. Ja. Nej, men jag växte upp här. Jag gick på stadion faktiskt. Men de första minnena hade jag från Råsunda. För vi spelade jättemycket på Råsunda. Fler matcher på Råsunda på 60-talet än vad vi spelade på stadion. Var det så? Ja. Och jag gick på stadion och jag hade liksom ingen anknytning till Djurgården. Jag var en vanlig supporter och det var ju omöjligt att spela i något lag. För då, det fanns ju inte liksom bredden på ungdomslag, utan vi hade ju våra egna kvarterslag. Och sen kom jag då till tipset. Lars Gunnar då var en känd djurgårdare. Då ringer valberedningen till Lars Gunnar och frågar, vill du ställa upp och bli i styrelsen? Och då säger Lars Gunnar, nej, jag vill inte göra det för det passar inte riktigt nu. Men däremot ska jag tipsa om en kille som heter Pelle Kortsack. Och det var så jag kom in i styrelsen. Och det var ju liksom magiskt när de ringer och frågar om jag vill sitta i Djurgårdens styrelse. Det var ju, ja, det går ju inte att beskriva liksom hur stort det var. För, och då, man var ju jättenervös när man skulle träffa killarna första gången. Kniven tog hand om mig. Han var en bra snubbe. Och det är fantastiskt, alltså allting runt en förening. Jag älskar liksom det livet. Livet, det är Knivsta Sandberg. Ja, Knivsta Sandberg. Das Messer, som vi säger när vi är i Tyskland. Han började spela i BP faktiskt. Jaha, okej. Okay. Han är farfar till Gustav Sandberg. Ja, det visste jag. Morfar, förlåt. Väl skrika mig där. Morfar. Förlåt, jag garvar åt våra gamla referenser. Men i alla fall, och det är alltså hela liksom att vara med i en klubb på det sättet som man är med och som man ska vara med som ledare. Alltså gå till Kaknäs, hänga med killarna, åka på bortamatch, vara så mycket med laget. Och så. Det är fantastiskt, det är en ynnest. Mm. Och få gå ner i omklädningsrummet efter. Ja, det är ett sätt att leva. Skärpt idag. Och vi säger ju det här med att åka, som vi åker till matcherna. Vi saknar ju det på vintern, Bosse, Henk och jag. Ja, men det är härligt. Det är en fantastisk känsla. Och sen ska man säga, sen är det ju beroende på vilka som sitter i styrelsen och som jobbar. Och Henk och Bosse är ju, ja, jag var ju med och tog Henke till Djurgården in the first place. Och det är jag jättestolt över.
Och de är ju fantastiska, det behöver inte snacka. Men liksom, de accepterar mig också som jag är. De tycker det är bra att, alltså de gillar det här med historiearbetet. Och det här som är att när det kommer nya så berättar de Djurgårdens historia och så vidare. För det är så jäkla viktigt alltså att de ska fatta vad de lirar i för klubb. Att de lirar en av Sveriges äldsta föreningar. Och allting runt om det, 467 SM-guld i 25 sporter. Senaste sporten som tog SM-guld i. Sail racing. Paddel. Cricket. Oj, damer. Det är stort. Det är stort. Det är en jävligt fin sport. Skarpnäck, ja. Men det är fantastiskt, det är en ynnest och det är skitkul i min sammanfattning. Och det är sammanfattningen. Det som är, jag måste ändå säga som verkligen då, inte djurgårdare, men alla klubbar borde ha en Pelle Kotschack. Och på det sätt som du företräder Djurgården tycker jag är helt enormt. Det finns ju ingen som träffar Pelle som går därifrån och tänker vilken idiot. Eller har en dålig bild av Djurgården eller snarare tvärtom. Utan det är ju enormt, enormt bra jobbat där. Tackar. Vi ses på din begravning. Ja. Om du är bland de fyra. Ja, det kommer jag vara. Det är inga konstigheter. Men tusen tack för den här morgonen, Pelle. Vi ses igen. Ses på barrikaderna som vi säger. Ja, det är alltid, alltid. Där ska vi upp och snurra. Vi ska bjuda in Myggan också, som är här denna tidiga morgon. Och i studion då är det ju Myggan, det är Anders Timell, det är Per från Branten ner till Fryken och det är David Fjäll som sitter här och vi är alldeles strax tillbaka. Vad betyder det där? Är det någon sorts form av taktik där kanske? Han kanske bara vinkar. Trevlig den nya killen. Du hittar en gammal bild på när Hugo Sanchez 1985 tog steget från Atletico de Madrid till Real Madrid. Ja, jag bara tänkte vi behöver ha lite poesi helt enkelt. Och det är ju inte vem som helst på bild här utan det är ju Mendoza och Vicente Calderon. Så där är ju presidenterna själva som delar bord och då delar upp hur man ska då, vad man ska göra med Hugo Sanchez helt enkelt. Han verkar inte bekymrad, låter de prata så äter han. Jag tänkte också på det, han bevisligen väldigt fokuserad på maten, struntar väl kanske inte vad de pratar om. Det där löser ni. Men jag tyckte det var fint så här, president mot president så att säga. Gissar att det är ett rött paket Marlboro? Ja. Ja, det noterar jag också. Det tyckte jag var det är bra där. Men och Sanchez också. Litar inte på garderoben. Där lämnar han inte. Jag måste komma ihåg vilken fantastisk fotbollsspelare han var också. För det är ju en spelare som jag menar, i alla fall i Sverige inte pratar speciellt mycket om. Men jag kommer ihåg när jag kom dit ner. Jag var där våren 90 och bodde en period i Madrid. Alltså Hugo Sanchez han var så jävla megastor. Han var stjärna liksom. Led omkring i en svart Corvette gjorde han liksom. Fantastisk upplevelse att vara på de här öppna träningarna. Där man lämnar träningen i stjärnstatus. Det liksom var väldigt uppenbart så att utkanten av truppen eller kanske utanför laget. Ja, men då smet man iväg. Och så var det liksom den här build-upen. Och det som skulle hända då på slutet var ju då skulle han åka i sin svarta Corvette. Och bar ju såklart inte sin trunk själv utan det kom ju någon. Då är vi tillbaka i fotbollsmorgon. David Fjäll heter jag. Per är här, fyllde år igår, jajamän. 34 bass. Ja. Anders Timell, hej. Lite äldre än 34. Ja, men 34 kilo. Ja, exakt. Och så har vi Myggan som fyllde år förra veckan. Yes, so. Som kommer in hit och har en observation att det är det äldsta programmet fotbollsmorgon någonsin. Ja. Sätter gäster. Yep. Eller hur? Därför jag hör. Ja, eller hur? Och det kommer, jag kan säga så här, medelåldern kommer inte dras ner med de två kommande var med oss. Jag såg det på schemat, så att, ja. Jag är förberedd. Du är förberedd. Tack. Så att, gå inte härifrån i pur chock. Det är så här att
Vi på Fotbollsmorgon har tidigare lyft frågan kring stigande medlemsavgifter och kostnader inom ungdomsfotbollen. Och i förrgår så rapporterade fina SVT Nyheter Jämtland att idrottsföreningar i Jämtland och Härjedalen är oroliga att tappa medlemmar på grund av ekonomin. Och enligt RF SISU Jämtland är föreningar oroliga över att lågkonjunkturen kommer påverka barn och ungdomars möjligheter att idrotta ytterligare. Och det här är såklart ett jätteproblem. Och i kölvattnet av det som hände under pandemin också, att det var många ungdomar som inte fick möjligheten att röra på sig överhuvudtaget, så kommer nästa smäll nu där ekonomin sätter stopp för rätt många ungdomar att överhuvudtaget kunna vara med i olika idrottsföreningar. Den som är ytterst ansvarig för att säga för svensk idrott är dess ordförande, Riksidrottsförbundets ordförande Björn Eriksson. Och han är med oss den här morgonen. Och Björn, till att börja med, god morgon. Jag hoppas att livet är bra, även fast det är väldigt tidigt på morgonen. Det här ämnet med kostnader och idrott, hur stort problem tycker du att det är? Det är ett stort problem, kan jag säga. Jag sitter på Bosön och har varit ute och rört mig lite grann och gått lite och funderat på den här frågan du drar upp. Och på något vis är det som att först var det en käftsmäll, pandemin. Reverna från den är i stor utsträckning kvar, även om det är väldigt, väldigt ojämnt beroende på vilken idrott du pratar om. Och så kommer det här med inflation och medlemsavgifter och sådär. Så det ligger en hel del i den här oron som man uttrycker från jämtländskt håll. Och vad gör ni från Riksidrottsförbundets håll åt det här, eller försöker göra någonting, eller kan ni göra någonting? Vi kan göra vissa saker. Vad vi kan göra som är viktigt, det är väl att konstatera hur ojämnt det slår. Nu råkar fotbollen vara en som kanske klarar sig bättre än andra idrotter. De som klarar sig sämst och haft jobbigast, det är inomhusidrotter efter pandemin, och det är ju inte så konstigt. Har du ovanpå det kroppskontakt, typ brottning och annat, blir det ett värre. Och håller du på med parasport och behöver personlig ledsagare, då är det som mest illa ute. Där handlar det om att ungefär 40% av tillfällena försvunnit efter pandemin. Och då kommer ju den här käftsmällen med inflation och annat sällsynt olägligt. En fråga som jag har gått och funderat på ganska länge, det är ju när jag var liten, och förvisso rätt många år sedan, men då betalade man in en avgift, en medlemsavgift till en förening, och sen var det ingen mer med det. Nu tillkommer någon form av träningsavgift som ligger på det, som kan variera i kostnad, allt från några hundra upp till flera tusen per halvår. Hur kommer det sig att det blivit så mycket dyrare att idrotta och vara med i föreningar i Sverige? Ja, det är en bra fråga, för det är en väldigt ojämn bild. Nu tror jag fortfarande att fotbollen generellt sett har klarat sig bättre än om du håller på med ridning eller håller på med hockey och annat, där utrustningarna kostar väldigt mycket och du dessutom kanske växer i kropparna som gör att smällarna blir desto hårdare. Men det är väl egentligen utmaningen, hur ska man komma tillbaka till det här att man håller nere den här typen av kostnader. Det man gör på många håll när man är framgångsrik, det är väl att tackla det till exempel genom de här lösningarna som ibland finns, att du kan låna utrustning. Det är ju inte självklart att du ska behöva köpa det jämt, och hitta den där typen av effektivare lösningar. Och det där pågår runt om i landet som reaktion mot det där problemet du tar upp. Så det är en knepig fråga, men det händer en del runt om i landet för att försöka peta ner det här. Måste du köpa nya rörskridskor, eller kan du använda det här systemet att låna? Den där typen av lösningar kommer. Annars blir ju idrotten ganska ojämlik om det är bara de som har pengar som får vara med. Hur stort dropp har ni nu sett, eller vad man ska säga, under den här liksom kostnadskrisen vi har nu? För jag tänker, pandemikrisen, det var kanske ganska lätt att liksom, det var lite lättare att se konsekvenserna. Vi ser en väldigt ojämn bild, va? Alltså det är precis som jag säger, att de sporter som är utomhussporter med någon sån här billig utrustning klarar sig bättre. Men vi ser också att det smäller till extra hårt i utsatta områden. I de områden där inkomstnivån är lägre, det man ibland kallar segregerade områden, där är det ännu svårare än vad det kanske är i lite mer välsituerade villaområden. Och där ligger en utmaning, för den dag idrotten blir en klassfråga, då är vi ju illa ute. Ja, och precis.
Men skulle du säga att nu har det varit ganska tätt inpå två ganska stora kriser för liksom breddidrotten? Skulle du säga att det är en kris nu för breddidrotten som helhet? Det är nog en kris. Vissa har återhämtat sig riktigt, riktigt bra. Andra har det betydligt kämpigare, så det är en ojämn bild. Så när jag träffar politikerna har jag ett budskap till dem som är lite svårt att få gehör för. Ni måste vara mer långsiktiga. Det här är liksom ingen quick fix. Nu säger vi att nu hade vi en pandemi, nu gör vi så här med händerna och nu är det slut. Det är inte det. Det tar 2, 3, 4 år och ni måste vara lite mer uthålliga och inse att ni måste stötta till under lite längre tid. Annars så kan de här revorna bli kvar alldeles för länge. Du, vi har pratat här med de som har för avsikt att bli nya ordförande för fotbollförbundet om just bristen på planer i storstadsområden vad gäller fotboll. Vad har ni för möjlighet att påverka politiken med att det byggs fler fotbollsplaner i storstadsområdena? Det är en mycket bra fråga tycker jag, och den är förvärras av att konkurrensen mellan idrotter tilltar. Det är ju ingen tvekan om att fotboll som finns på fotbollsdelen kräver också inomhusutrymmen, och plötsligt uppstår en så att säga kö till de anläggningar som finns, så att det är extra illa i storstäder och extra extra illa i Stockholm, det är definitivt sant. Jag har en egen grej som jag håller på och försöker prata med många beslutsfattare om. Ni kan ju börja med att lägga ihop påsarna. Är det vettigt att jag har lite pengar? Det finns vissa regler. Arvsfonden har pengar, de har sina regler. Kommunerna har pengar, de har sina regler. Vore det inte mycket bättre om man slog ihop de här påsarna och försökte jobba gemensamt? Ovanpå det skulle jag vilja ha en sån här dansk fond. Danmark är duktiga. Så de har en sån här liten fond för att kunna satsa just på anläggningar. För det lönar sig lite mer långsiktigt. Jag tycker just nu att de som har haft svårast fram till nu och haja galoppen, det är faktiskt staten. Många kommuner fattar betydligt fortare vad det handlar om. Dock inte alla. Så tjata, trycka på och lägga ihop pengarna och försöka ha, att man satsar gemensamt mot samma mål, inte att var och en kör sitt eget race. Och vad är det ni vill ha till där? Är det liksom ett större, alltså lite reglement kring detaljplanering, eller ha likt en 1%-regel man har för kultursatsningar? Eller är det någon specifik grej där som ni trycker på? Jag försöker vrida skutan. Vi har länge hållit på att tjata om att det ska in i planläggningen och allt vad det är. Jag hade haft två roliga saker. En var att vara huliganutredare kring 2012. En annan var när ensamkommande flyktingbarn kom väldigt mycket till landet. Då utsåg man samordnare, gubbar och gummor. Jag var en på de här områdena som är på med det här. För att liksom slå ihop resurserna. Samla folk i samma rum, snacka om vad gör vi nu. Och bara det att man försökte samordna det här på olika sätt betydde väldigt mycket. Och det är det helt enkelt som så att det är för många kockar som håller på för mycket med samma sak, och man enas inte över gränserna. Varför ger ett exempel? Kan ni förklara för mig i Stockholmsområdet varför kommungränsen är så helig? Mm. Är det så att kidsen känner att deras största tillgivenhet är Bromma eller det är Vällingby eller något annat? Nej, det är vad är planen. Och tänka lite utanför boxen, det tror jag är en av de absolut största frågorna. Och så upp med lite stålar. Mm. Härligt. Fint att höra dina tankar runt det här, Björn. Ha så bra där ute på Bosön där idrotten verkligen står i centrum, får man ändå säga. Jag ska vandra ut där, och med tanke på den tidigare diskussionen så får jag säga, som före detta medlem av AIK fotboll, så får jag väl glädjas extra mycket åt att träffa en del kamrater här ute. Ja, exakt. Björn, Bosön är väl ett friidrottsmäcka inomhus. Jag undrar, vad kastade du på 60 meter? Med en liten boll, menar jag. Min största bedrift, hörru, det är faktiskt 1500 meter när jag var ung. För springa, det var jag ganska bra på. Men kasta, det var inte min grej. Det var inte din grej. Nej. Jag bara kolla av. Det är det vi AIK är bra på. Mm. Springa. Springa. Springa utan boll. Utan boll. Ta jobbet utan boll. Det är det som är grejen. Ja. Utmärkt. Ja. Ut och kuta. Ja, visst. Tack för den här morgonen, Björn. Ja, hej. Jag då, som oftast har sett Björn på någon fotbollsgala. Mm. Han är så uppe i varv så man orkar inte höra honom. Och så hör man honom så här.
Vad bra han är, ja, jag vill säga bara. Ja, visst. Ja. Vilken tur att det finns en sån. Sån eldsjäl, lite som Kortsack är för Djurgården, är ju han för idrotten. Ja, precis. Men på galorna är han ju helt galen. Men här är han ju som han är. Mm. Och förmodligen alltid där. Och det här tycker jag om, jag vet inte vad ni tycker. Jo, han var ju verkligen uppe på presskonferensen förra veckan. Ja, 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 med give me an offer, you can't resist. Hur gammal är Karl? Det vet jag inte, 100. Uh-huh. Nej, jag vet inte, ingen aning. 70 någonting. Jag vet inte. Svar på talen. Han är svår att tidsbestämma, men det man glömmer bort också, han var ju rikspolischef under rätt många år. Ja, ja, ja. Just det. Det var ordning och reda i Sverige. Ja, jag kan. Man undrar vad han tänker kring det som händer inom polisen idag. Det hade vi behövt hålla på. Ja, men det är ju rätt mycket shit som dyker upp där hela tiden som man häpnas över. Ja, ja, så kan det vara. Ja. Jag ska bara kolla bort mot Agne Jälevits syster. Precis, det är det inte alls. Utan det är ju... jo, det är det. Det är Agne Jälevits systerson som sitter borta, Otto. Och han ger mig tummen upp därför att Lars-Christer Olsson är med oss. Och så här är det, för att göra en snabb recap. Det var ett gäng som ställde upp för att, eller de blev nominerade till att bli ordförande för Svenska Fotbollförbundet. Och då blir man nominerad av, det kan vara ett distrikt eller något lag eller sådana saker. Det var någon Barnekow och Reinfeldt och Olsson. Uh-huh. Olsson, det var jättemånga från början. Uh-huh. Ett helt gäng då. Och sen så efter det så väljer då valberedningen då, som man får säga har gjort ett ganska tveksamt jobb. Även fast Ingmar Alm, tror han heter, som är valberedningens ordförande, tycker att han har gjort allting helt rätt. Mm. För allting står på hemsidan. Och han har då sen då nominerat då nominerade de 4 stycken som gick till någon så här slutcasting eller slutomgång som fick presentera sig själva inför de som är röstberättigade. Mm. Och efter det så väljer de ut en som då tycker den här ska bli ordförande för Fotbollförbundet. Och den de väljer är Fredrik Reinfeldt. Mm. Det gjorde att Barnekow och en Andersson, kan det vara Tony? Som hoppar av. Som säger, men då drar vi tillbaka vår kandidatur för vi blev inte nominerade. Men Lars-Christer som fick komma med oss, Jens T. Andersson som inte blev, som gick vidare från första gallringen är kvar. Och Caroline Waldheim är kvar. Mm. Och sen så är det Fredrik Reinfeldt som fortfarande är kvar. Så det är inte klart ändå? Nej, det är det här som är så intressant. Normalt sett så brukar alla droppa av när det blir att valberedningen pekar ut någon. Men i år så är det 4 stycken som säger så här, vi fortsätter fram tills till årsmötet. Aha, aha. Och Lars-Christer är en utav dem. Och han har ju en gedigen bakgrund inom svensk fotboll. Man kan väl säga att han har liksom varit vårt ansikte i Europa. Absolut. Under väldigt många år. Därför att han var ju i UEFA som generalsekreterare. Samtidigt som Lennart Johansson, apropå AIK-are, var... VD tror jag till och med. Ja, VD då. Ja, men det är motsvarande position. var UEFAs ordförande. Ja. Så var det de två som var tandem. Liksom. Det var de som drog... Och var väl med och sjösatte Champions League också. Just det. Så det var ju häftigt. Mm. Men hur som helst, han säger då att nej, men jag fortsätter kandidera för att han känner ett visst stöd. Och han litar inte riktigt på valberedningen. Vilket inte jag heller hade gjort med tanke på att det är Ingmar som hade rattat det hela. Men skitsamma. Det är han som är med hemsidan, Ingmar. Ja, det är han. Allt finns på hemsidan. Det är väldigt tydligt. Det står på hemsidan. Det står i våra stadgar. Jag har också en känsla av att du har varit pro Olsson. Nej, jag är inte pro någon. Absolut inte. Här. Men däremot är jag pro en rättvis process. Demokrati. Mm. Och den tycker inte jag har varit på... Den har inte varit transparent som man säger. Och framförallt så vet vi inte, ingen vet vad Fredrik Reinfeldt står i viktiga frågor. Därför har han helt duckat alla frågor. Och han gjorde det till med nu på presskonferensen. Infantino har han ingen åsikt om för att det finns en ordförande som redan är där. Göteborgsmotionen som är jätteviktig och skulle revolutionera ganska mycket inom svensk fotboll har han inga åsikter om. Därför att han inte valde ordförande. Alltså det är ju som om du skulle bli statsminister och säga så här, nej men jag har inga synpunkter överhuvudtaget på finanspolitiken eller någonting. Därför vi har en statsminister redan. Det är så, du måste ju kunna berätta för hela fotbollsrörelsen vad du står för, vad du vill med din fotboll. Mm. Eller med din gärning inom fotbollen. Det är det jag vänder mig mot. Ah. Sen som det blir Lars-Christer, ja om det blir det så tror jag väl att de som röstar gör det rätt. Om det blir Jens eller om det blir Fredrik, jag har ingen aning. Men jag är för öppenhet som fotbollen alltid har stått för.
Och det upplever inte jag att Fredrik har stått för så här långt. Ja, men okej, du förstår. Men däremot så har jag ingen, så här, jag hoppas på den eller den. Nej. Absolut. Nej. Inte. Det är inte så. Nej, men processen, det som Ingmar helt enkelt refererar till är ju liksom representativ demokrati. Och representativ demokrati funkar ju bara när den är transparent. Ja. För annars kan man inte hålla svars, eller de representanterna till svars. Till och med de politiska partierna har fattat att man inte kan hålla på och göra det bakom stängda dörrar utan att man har öppnat upp. Till och med jag och Myggan har ju förstått det här. Ja. Ja. Och nu har vi fall med oss Lars-Christer Olsson. God morgon. Till att börja med, har du käkat isterband sen senast? Nej, det har jag faktiskt inte. Men jag bor ju ganska långt ifrån Smålandsgränsen så jag måste ju anstränga mig för att komma dit. Ja, ja men det är väl nere i Skåne som är isterband eller är det Småland? Nej, som är? Småland och Vaggeryd. Är det? Ja, skulle jag säga. Du, det är de bästa. Ja, okej. Okay. Ja, det var känsligt. Jag är ledsen. Ja, men same där nere i söder. Men du... Jag tycker att isterband är gott. Kan jag säga. Så men... jag, på det sättet har jag inget problem med smålänningarna. Ja, okej, jag fattar. Det gäller vara folklig nu. Ja, det, ja exakt. Ja. Men, och sen var han ju en bra polare med Lars Agrell. Lars-Åke Lagrell. Just det. Som också var smålänning. Du, så här är det. Du har ju tagit emot valberedningsförslag på Fredrik Reinfeldt. Vad tänker du kring det? Ja, alltså jag har ju sagt tidigare att jag är lite förvånad över att, till exempel, att Fredrik till exempel blev föreslagen för Barnekov. Om det var de, om man, det, vi var, du hade nästan rätt tidigare. Det var tre stycken som är kvar på slutet från valberedningens gallring så att säga. Men jag har inga synpunkter på så att säga de andra två som var med i slutgallringen direkt. Men jag hade trott att Barnekov skulle föreslås av valberedningen. Men så blev det ju inte. Varför tror du att hon skulle bli föreslagen? Nej, dels trodde jag det därför att hon var nominerad av ett av de största distrikten i Sverige, Skåne. Som jag trodde hade mer stöd från till exempel Götalandsdistrikten runt omkring sig. För det är ju så det fungerar i fotbollspolitiken. Man företräder olika grupperingar och distrikten är uppdelade i tre landsdelar och elitklubbarna är uppdelade i herr- och damelit till exempel. Så då brukar man historiskt sett komma fram till att till exempel en landsdel står för en av kandidaterna eller någonting sånt. Men så har det ju inte utkristalliserat sig i år. Och du sa ju innan när du blev nominerad att blir du inte liksom slutkandidaten så ställer du inte upp. Då lägger du ner din kandidatur också. Och nu fortsätter du att ställa upp. Är det enkom på grund av liksom den slutnominerade eller någonting i själva processen som du har varit missnöjd med som gör att du fortsätter att ställa upp? Nej, om vi börjar så är det väl, så har jag väl inte sagt att jag skulle hoppa av. Jag har sagt det till valberedning. Man hade en diskussion efter den här presentationen som man fick göra för de röstberättigade. Att det var, jag var tveksam till att ställa upp om jag inte skulle bli valberedningens förslag till slutkandidat. Men jag tycker att det har valberedning. Jag är inte riktigt nöjd med valberedningsarbete, men det har ni redan berättat. Och de som har nominerat mig ville att jag skulle stå kvar som kandidat för de tycker att det finns problem som inte är adresserade i svensk fotboll. Jag delar den uppfattningen. Så därför det är ju, dels tycker jag att jag har en skyldighet mot de som har nominerat mig och sen så tycker jag att jag har inte sett att det är någon riktigt angrepp på de problem som har tornat upp sig. Har det här hänt tidigare år att... man inte har gett upp så att säga, utan man fortsätter ända in i årsmötet? Nej, det tror jag faktiskt inte. Jag vet ju inte hur det var. Nej, det tror jag, alltså under den tiden jag har varit i fotbollen så har det inte, och det är ju ganska länge. Så spännande! Har det inte hänt. På för svensk fotboll var det så härom året. Ja, fall. På men, ja. Ja. Men det du sa att du missade med valberedningsprocessen, vad exakt är det som du är missnöjd med där? Ja, framförallt är det otydliga besked. Det har ju diskuterats om till exempel de som var anställda var valbara eller inte. Det har ju valberedningen laborerat med olika besked under olika perioder. Och sen har ju, tycker jag, att själva processen har ju varit rörig. Minst sagt. Får man säga.
Du, vad är det för problem som du känner inte adresseras när man då nominerar Fredrik Reinfeldt som ordförande? Ja, jag tror inte det är några problem som inte har varit. Ja, jag vet inte hur de som har dominerat honom, vet jag inte hur de har diskuterats, men jag har liksom inte, jag har inte fått något klart besked om liksom vad det är som bedöms vara problem och hur man har tänkt sig att adressera dem. Men jag tror att till exempel de här frågorna om Göteborgsmotionen och en del andra, jag tycker att man min uppfattning är att man ska lägga dem sina uppfattningar på bordet, och det är, jag vet inte om ni har läst det brevet som jag har skickat ut till de röstberättigade. Men där har jag tagit upp de här frågorna, för jag tycker att när man går till val sen, som jag tycker är helt korrekt, att det är bra att det avgörs på förbundsmötet vem svensk fotboll vill ha som sin ordförande. Och då ska man också veta vad det är man röstar på, så att säga. Mm. Du sa ju lite när du blev nominerad också att det är en av dina uspar i den här processen är just att du med din erfarenhet kan vara med och, eller att du ville liksom, vad ska vi säga, lappa ihop ett ganska polariserat fotbollssverige. Känner du att den sprickan har blivit större i och med den här processen? Det vet jag egentligen inte faktiskt. Jag tycker som sagt att jag ser inte att det är någon som har svar på hur man vill adressera de här frågorna. Jag tror inte heller att de är omöjliga att jobba med, men jag skulle vilja ha tecken ifrån fotbollssverige att man är beredd att ta upp dem på ett vettigt sätt. Nu har ju förbundsstyrelsen reagerat på till exempel de här föreningarna som vi kan kalla för lägre förbundsserier, som har en besvärlig ekonomisk situation i förhållande till sin idrottsliga verksamhet. Man har ju satt igång en arbetsgrupp om detta. Och den arbetsgruppen satt ju igång och jobbade och skulle se hur man kan liksom rätta till de svårigheterna för de klubbarna som är liksom i mellanskiktet. Och den har ju börjat arbeta, men Göteborgsmotionen kräver ju besked och beslut redan i det kommande förbundsmötet. Mm. Och det ser jag som en fara om man skulle ta liksom förhastade beslut i en sån betydande fråga som det gäller att till exempel hur man ska fördela pengarna i svensk fotboll. Vad tror du om dina chanser? Känner du att du har ett starkt stöd för din kandidatur fortsatt i och med att du fortsätter? Alltså, hur starkt stöd känner du från rörelsen? Har du många svart av sig från distrikt som du kanske inte trodde på förhand skulle backa dig? Är det därför du kvarstår också? Ja, alltså, det är framförallt Norrlandsdistrikten som har sagt att de delar min uppfattning om hur det ser ut i svensk fotboll. Och de är ju också oroliga för att det ska... Dessutom ska det bli liksom en kamp mellan olika landsdelar, nord och syd och så där vidare, och tätort och glesbygd. Jag har fått väldigt klara besked på att de står bakom mig och att de pratar och resonerar med andra distrikt i de andra landsdelarna. Och sen har jag också, tror också att jag har ett ganska starkt stöd i elitfotbollen. Tror du att du har ett stort stöd ifrån de sidan också? De distrikt som stödde Barnekow, är de mer på din sida, tror du? När de inte det vet jag inte. Jag har inte börjat räkna röster riktigt. Det gör mina kompisar i Norrlandsdistrikten dagligen, tror jag. Du, givet hur det har blivit med den här... förfarandet med valberedningens, får man säga, kanske lite röriga jobb runt det hela. Skulle det inte bli bättre att det blir mer en offentlig, att man kampanjar mer offentligt, att man går ut med en agenda? Det här vill jag åstadkomma under de kommande liksom, perioden, den första mandatperioden man sitter som ordförande, och liksom berätta vad man har visioner och tankar. För oss som står utanför så är det väldigt stängt. Man vet inte riktigt vad... Jag har ingen aning om vad till exempel Fredrik Reinfeldt egentligen står för. Jag har inte så bra koll på egentligen vad Helen, även fast hon varit här och pratat, att det blir mer en kampanj, en debatt runt svensk fotboll. Det är inte så att man möts och debatterar de här frågorna, utan det är väldigt... Det är ju slutet, precis som Per är inne på. Borde man inte öppna upp processen mera? Jag tycker inte att det är jätteslutet, därför att processen bygger ju på att de som har
röster och de som är röstberättigade, de är ju helt informerade. Alltså, jag tycker i och för sig inte att man har informerat dem tidigare om vad de olika kandidaterna vill. Det har ju kandidaterna själva gjort. En del har varit hos er på intervju till exempel. Och så. Att allmänheten tycker jag ska bli informerad naturligtvis. Men det är ju liksom delvis de röstberättigades skyldighet tycker jag. Fast avståndet för är ju... alla de som ska rösta på förbundsmötet, de har ju varit med i processen, både föreningar och distrikt. Fast avståndet är fortfarande oerhört långt från en vanlig medlem i en förening till de som sen sitter på årsmötet. Så informationen sipprar ju liksom inte ner i föreningarna heller vad folk tycker och tänker i de här olika frågorna. Utan det är ju, krävs oerhört mycket för en vanlig medlem att få den här informationen till livs. Ja, jag håller med dig om att jag tycker att den här informationen kan vara mer öppen. Men jag tycker nog att det finns möjligheter för dem. För den processen ser ju ut så att nu lämnar valberedningen, vi tar ett traditionellt år, så lämnar valberedningen ett förslag senast den 15 februari hur man, vilka som nomineras till, inte bara ordförande utan till alla andra positioner också i svensk fotboll. Sen har ju de olika distrikten sina årsmöten som kommer efter att valberedningen har gjort sin nominering. Och sen efter distriktens årsmöten så kommer förbundsmötet. Så i den här processen så finns det ju teoretiska möjligheter åtminstone. För alltså de föreningarna kan ju delta i distriktens årsmöten till exempel. Och där är ju alla föreningar med. Så det finns instrument för att den här informationen ska nå ut. Sen tycker jag inte de instrumenten kanske har varit använda på det mest effektiva sättet. Så där kan jag hålla med dig. Men att allmänheten utanför föreningarna måste informeras betydligt mer, det är väl, kan man ju diskutera. Men är det inte så att fotbollen har ganska mycket, alltså från politiken att lära sig det? För det är någonting som har liksom lidit av förtroendebrist. Och där är det ju så att där till och med på mig också är representativ demokrati när man röstar på partikongressen eller röstar på nya partiledare. Men anledningen till varför det är liksom tv-sänt och varför du har en halvtimmes debatt om varje fråga där varje sida får höras är ju för att du ska kunna utkräva lite ansvar av de som är representanter, vilket du inte riktigt kan göra om, när du bara får det tillbaka rapporterat på ett liksom mer lokalt distriktsmöte. Nej, jag håller med dig om att processen kan se annorlunda ut. Huruvida det blir debatter och sånt är väl delvis drivet av om media är tillräckligt intresserat. Och det är klart, fotboll intresserar många, men det är ju inte ett riksdagsval precis. Förvisso. Om du får ge procentuellt då, hur stor procent är att Lars-Christer Olsson är ny ordförande för fotbollförbundet? Den är ju tillräckligt stor för att jag tror att jag ska vinna, annars hade jag inte suttit här, tror jag. Nej. Men man behöver inte ange så många andra procentsatser. Nej, så att 50 plus helt enkelt. Ja, något sånt. Okej, tusen tack för att du ställde upp den här morgonen, Lars-Christer, och ha en bra onsdag. Det ser ut att vara bra väder nere i Skåne. Det kom ut lite sol där från... Ja, det är faktiskt lite stort. Och har ni fler frågor får ni gärna återkomma. Ja, det lovar vi att göra när det närmar sig. Ja. Hej. Härligt. Tack. Hej, hej. Hej. Hej då. Så, vad härligt. Vad tänker du, Anders? Jag tror inte att han nöjer sig. Nej. Det här är ju ett litet upprop emot Reinfeldt tycker jag märker. Att de är kvar. Det är inte bara Olsson, det är nog flera också. Ju. Ja. Så att det är något missnöje som Giro, det tycker jag är bra. Det är väl också det som vi pratade om innan, du sa demokrati. Ja. Att det finns en möjlighet att man inte bara skyller över det. Sen är det lite som, när du säger det tillräckligt många gånger, att Reinfeldt har en gömd, jag vet inte om han har en gömd, han har ingen agenda alls. Men för man har ingen aning vad det är. Då blir jag också lite, men det är inte den Reinfeldt jag känner riktigt ändå. Jag har ändå varit med Reinfeldt i Renés brygga. Med Loreen som ja. Är nu aktuell i Melodifestivalen. Men då, är det Lars-Christer? Han borde vara så pass smart. Kan du ringa upp honom då och fråga om han kan komma hit? Ja, men jag tycker Reinfeldt, Fredrik som jag känner lite grann, borde vara så pass smart att han inte agerade så här. Eller är han förbi oss i smarthet? Är det någon som har varit offentlig och vet vad man ska göra,
så är det ju Reinfeldt. Det kan vi inte... Nej, nej, men alltså, jag förstår mig rätt. Jag tror att han har... Att leda en jättestor organisation, det är jättesvårt. Precis som han säger, han har varit ordförande, han har rattat liksom en regering under 8 års tid. Alltså, han har ju alltså, meritmässigt, absolut så skulle han vara... Alltså, jag tror ingen slår honom på fingrarna där. Och han har uppenbart ett stort fotbollsintresse. Han tickar rätt många boxar i liksom vad som är bra. Men man skulle ju också vilja reda på liksom så här, men alla de här utmaningarna som vi står framöver. Jag pratar om ledarutbildning, vi har pratat om med planer, vi har pratat om 51% regler, var lite grann pratar han lite luddigt om. Men han är Infantino och så vidare och så vidare. Rätt många olika saker som dyker upp. Göteborgsmotionen som kommer upp här som skulle revolutionera rätt mycket vad gäller svensk fotboll. Så det finns jättemånga frågor som man faktiskt skulle vilja ha svar på. Och inte bara som du är inne på att det återrapporteras ner. Mm. För att den återrapporteringen får inte jag. Nej. Alltså, och även, jag försökte ringa till Stockholm fotbollförbund och inte fått något svar. Mm. Jag försökte få svar från när Ingmar Alm, heter han Alm? Mm. Mm. Ja, har försökt att få svar därifrån. Han sa att du får gå in på hemsidan. Du vet så där liksom. Så, ja men okej, okay, det är inte gott nog liksom. Nej. Så där är det konstigt. Och sen så den sista grejen är ju med att han kommer in i en rörelse där han kanske är lite större än rörelsen i sig själv. Och då inte behöver vara tillgänglig, inte behöver vara en del utav den på samma sätt som Lars Christer eller Caroline eller Helene eller några andra som kommer in har varit. Mm. Och då är jag rädd för att det blir stängt. Alltså det har ju varit den stora styrkan inom svensk idrott. Alltså vi ringer upp Riksidrottsförbundets ordförande som är den högsta toppdag och han svarar. Vi kan ringa Anders Larsson som är ordförande på Hockeyförbundet. Han svarar. Vi kan ringa Karl-Erik Nilsson. Han svarar. Mm. Alltså det är så det fungerar inom svensk idrott. Men har han verkligen tid att vara med i det här Reinfeldt? Han är ju företrädare också det jag jobbar med vanligtvis, restaurang. Det vill säga Visita, där han är ordförande. Ja, men han kan väl sitta hemma och vara med på länk. Han behöver inte komma hit och sätta sig. Nej. Det tar 10 minuter. Men har han alltså alltid tackat nej till att vara med? Jag tror att det var första gången så var det... De återkommer, sen har det varit radiotystnad. Men det är inte från han, utan han har någon form av presskontakt där bredvid. Så att man når ju inte fram till honom. Men försöka rycka dit Reinfeldt hit då? Ja, gör det. Ja. Ja, för ni är polare från Renés brygga. Exakt. Ja. Vi är också djurgårdare. Ja, det också. Ja. Och han försökte, och det är också en grej man undrar över, hur ser man på det att han var på väg, eller han var ju nominerad och kom in i Djurgårdens styrelse medan medlemmarna sa nej. Det får man väl säga är lite försvårande i liksom, ja. Mygga, vad säger du? Nej, men det känns som det är mycket stängt, alltså han kan reglerna och spelar efter dem. Och bjuder inte någonting mer utöver det. Och det känns ju lite likadant med alla vi har pratat med här under både hösten och nu under våren. Att de är ganska nöjda med hur saker och ting är och inte förändrar dem. Exakt. Och kanske små förändringar, vissa öppnar vissa dörrar. Men generellt så känns det ju väldigt stängt och ja, det skulle nog behövas lite förnyning. Det roliga är att rätt många liksom äldre som har suttit länge inom fotbollen har jag hört också säga att de stör sig över att det blir större intresse runt årsmöten och sådana saker. För de vill inte bli störda riktigt i det de håller på med. Och det vill man ju bryta. Man vill att så många som möjligt ska gå på årsmötena och så många som möjligt ska komma in liksom och ge alternativa agendor. Och liksom röra runt och se om det finns andra vägar framåt. Därför att det har varit väldigt låst under rätt många år. Det jag tar med mig från det här, det är ju Göteborgsportionen förstås. Den oförändras från kommunen. Ja. Men det är, när vi ser liksom FIFA och UEFA går ett väldigt tydligt håll, då ska ju vi springa åt motsatt håll. Mm. Och det är det som är grejen här att säga. Är det Reinfeldts fel egentligen? Ja, men alltså, här handlar det är ju valberedningen som sätter ramarna för hur du som kandidat ska uppträda. Och det låter säkert klyschigt nu, men så här, alltså den stora förloraren här är ju svensk fotboll, för att som Lars Christer säger, alltså det finns så många stora frågor vi behöver diskutera och komma fram till, och ingen debatt, det har inte varit någon debatt om de frågorna, det har bara varit och den processen. Är ju intressant det där, det handlar ju om att de elitklubbarna ska dela med sig mer av pengarna till bredden, och det skulle ju, jag har svårt att säga att elitklubbarna är så sugna på att göra det, men sen finns ju en annan diskussion då, vilka är då som fostrar elitspelarna från början? Antagligen rätt många breddklubbar. Så att det är inte helt... Det finns inget tydligt och enkelt ja eller nej på det. Utan det är ju en svår fråga framåt. Som, ja, men
enkel fördelningspolitik helt enkelt. Exakt. Och ska SVF vara med i RF ens? Ja. Menar, både Hammarby och AIK har ju försett både Djurgården och Malmö med många bra spelare. Ja. Det är breddklubbar. De behöver ja, exakt. Vi behöver mer pengar. Ja, exakt. Ge oss cashen från MFF. Vi går till helvete här uppe. Det gillar vi. All right. Så här är det. Myggan är ju här och taggad. Var ju oerhört nära igår att sätta en trippel. Det var ju ett Millwall i 85 kvitterade och då sprack det. Jobbigt. Ja, jag hade ju inte en bonuskupong där med Napoli. Ja, som satt. Ja, jag har fått 7,9 gånger pengarna. Ja, glada tillrop här på Instagram, folk som har följt ja. Och spelat. Ja, vad kul. Ja. Ja. Nu är det dags för en helt ny genialiskt speltips utav Myglan. Och då är det någonting som heter... Är det här vanlig odds? Målodds? Vad heter det? Det heter bomben. Bomben är det här. Onsdag kör vi bomben. Bomben och onsdag. Alltid, alltid bombar på onsdag. Ja. Lillördag. Lillördag bomben. Då var det smällare. Svallvågor in i plånga. Ja, visst är det. Ja. Och då... helgen. Precis. Mm. Och då är det följande matcher. Då är det Inter Porto. Och sen är det Rasenball Leipzig mot Manchester City. Och så är Accrington mot Bolton som du väljer att plocka ut. Vet du vilken? Jag väljer inte utan det är Svenska Spel gjort. Ja. Och det här är väl Football League Trophy, den här Papa Johns. Ja, Papa, ja. Det är semifinalen. Ja. Okej, vad härligt. Men Inter så tror du att de kommer göra ett eller två mål. Ja. Och Porto 0 eller 1. Det är konstigt för det är rätt många som tror på Porto i det här dubbelmötet. Jag tror på dem i dubbelmötet. Jag tror på 1-1. Du tror på 1-1 i den här matchen? Exakt. Ett kryss. Du ser. Spännande. Ja. Och sen så att Leipzig då gör max 2 mål. Men att City gör 2 eller 3. Ja, det tror jag. Det är spännande. Ja. En målrik historia. Ja, jag kollade faktiskt på Leipzig. De vann mot Wolfsburg i helgen. Innan det förlorade mot Union Berlin. Mm. Men Union Berlin är bra i år. Ja, men de är också väldigt, väldigt, väldigt simpel. Alltså det, de har taktik som påminner om Göteborg. Liksom 80-talet. Mm. Vilket är långa bollar. Väldigt, jag gillar det. Ja, det är intressant. Men Leipzig tror jag får svårt med Håland ikväll. Ja. Det är min gissning. Och så har vi då Accrington som är... Det skiljer en division här. Ja, exakt. Bolton men, är väl det, ja. Men båda två har ju egentligen större fiskar att ta hand om till helgen. Så jag frågar det vilka lag. Det är väldigt svårt att veta. Men Bolton borde ju vilja komma till Wembley. Sist var väl 2011 kanske. Sånt. 2000... Ja, något sånt. Så att Wembley är kul. Ja, ja, ja. Rotterdam. Wembley. Rotterdam är väl, vet du, de har blockaden från förra året. De har det? Ja. Ja. Okej, okay. Och den här raden då kostar 96 kronor. Ja, precis. Det är ganska skönt sådär. Inte så här, man behöver inte så mycket pengar på bomben för att komma upp på mycket alternativ. Nej. Så det är kul. Ja, exakt. Man lever länge. Och om man vill rygga det här, då så går man in på dob.se/bomben. Borde det vara. Dob.one/bomben. Dob.one/bomben. Så kommer man direkt. Ja, så rygg man det här. Och sen kan man käka en fin lunch imorgon på ICA Roslagstull. Ja, vilksgaven är att rekommendera. Det kan bli lunch för resten av veckan. Ja, precis. Vi hoppas på liksom lite upset. Eller en halv pizza på Brillo. Ja. Dock inte löjrom. Nej, inte löjrom. Den är lite för... Säljer du löjromen till... Nej, men det ska jag göra. Ja. Jag har jävligt fint pris och bra löjrom. Direkt från Kalix, om du är sugen. Ja. Finns så mycket som jag är parmesanansvarig. Ja, och jag löjrom. Mm. Du sköter botten, Per. Ja, det är det jag kan bäst. All right. Så här, och det här är en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Åldersgränsen är 18 år och om man har problem med spelandet så finns stödlinjen.se. Där har vi det. Tillbaka till Champions League. Jag tycker ändå att vi måste ta ett steg tillbaka till gårdagen, Myggan. Jag tror du är klara med... Nej. Inte riktigt. Men bara kort, vad är dina tankar kring det som hände på Anfield? Nej, men det var inte så bra. Men det var ju en bra första halvlek. Ja. Sådär. Och det var ju konstigt, för känslan var ju efter första att det stod 2-2 är märkligt med tanke på hur bra ni faktiskt spelade. Mm. Men sen hände något. Ja. Nej, men det var inte bra. Men det var liksom... Vi skulle haft det där 3-0. Var det 3-1 eller 3-0? Chansen där. Det hade varit grejen. Så efterhand.
Men det är löjligt också. Har man 2-0 ska man klara av att hålla det. Det är inget konstigt alls. Ja, var inte det lite konstigt att man liksom vid 2-0 mot Real Madrid, du kör på som vanligt? Alltså du gör ingen korrigering där. Ja, nej, men jag antar det. Men finns det någon, alltså, om man leder med 2-0 också, det fanns ingenting där som låg i papperna att det ska bli 2-5. Utan det är nej, men du har ändå 2-0. Ja, alltså. Men Klopp har ju alltid gjort det här. Jag tror de gjorde rätt egentligen. Men de målen i första halvlek, de borde man ju kunna ha. Vinicius Juniors mål är jättesnyggt. Men det borde ju någon kanske blockat, kan jag tycka. Och sen så Alissons härva där liksom. Sen det här, det var ingen frispark såklart på 3-2-målet. Men fair enough. Men där sover de ju liksom. Och det är där allting förloras. Jag. Jag har en fråga till er som är lite mer fotbollsnörd än vad jag är. Och i hockey och i fotboll brukar man prata om att matchen är en tränares mardröm, att det var svängdörrar och att det är det inte så internationell fotboll att det är mycket mera mål nu för tiden, att det är mera chanser, har försvaren blivit sämre och anfallarna bättre eller? Men ja, det är bara är det inte en liten sån tendens, det är inga 0-0 matcher längre. Igår var ju dåliga försvarare. Ja, men, du tittar på VM-finalen är inte facit, men det blir mycket mål. 2-2 gärna. Jag tror, alltså, det som konverterar mer nu är ju liksom fasta situationer också. Uh-huh. Där man klämmer ut några extra mål. Uh-huh. Och det såg vi ju absolut igår. Så, där man lägger en helt annan vikt liksom, uh-huh, under veckan på. Så det kanske kan vara en förklaring. Eller så är det väl så, alltså, som vi inne på förut, att säga, nu ska målvakter ta lite mer risker. Ja, det kommer leda till lite bättre anfallsspel, men också ganska mycket sämre försvar. Så det är väl det är lite här och där liksom som det. De får situationer av målvakterna. Det kan vara en bra spaning framåt. Mm. Och du, var någon av er som satt och kollade på Eintracht Frankfurt någonting igår? Nej, jag hade ju både födelsedagsfirande och Liverpool på tv. Du satt med hans det. Hår är ju fantastiskt. Masken. Osimhen. Ja. Men att han kunde springa så dumt offside vid sitt, det vart ju underkänt och 2-0 målet. Man tror att en sån erfaren spelare ska inte ligga 2 meter framför den. Nej. Jag var väldigt länge sedan, kommer jag ihåg, någon expert som sa, jag kommer inte ihåg vem det var, när en spelare var offside ganska mycket. Och då, egentligen borde man få gult kort för det där. Alltså det är så dåligt. Att det borde rendera ett gult kort. Jag tittade på statistiken i halvlek lite igen. Och då på alla plan så var de oerhört överlägsna. Napoli. Jag tror att det var 28, vad det blir, jag vet, 60, ja, vad det var. I målinnehav bara i första halvlek. Så att Napoli är ju bra i år. Ja. Jag ska bara säga det. I Eintracht Frankfurt så finns det en fantastisk spelare. Inte så fantastisk på kanske att spela fotboll, utan hans smeknamn, artistnamn. Tuta. Tutan. Tuta. Ja, tuta. Ja. Det är fint. Det är bara tuta och kör. Ja. Ja, eller hur? Alltså tuta mycket kraft. Och högerback. Ja. Up and down. Ja. Tuta och kör bara. Ja. De missar ju straff igen. Mm. Det är fjärde i Champions League. Det är inte bra. Det är enormt. Det är inte bra. Det är enormt, ja, skulle jag säga. Ja. Men det är också större med statistik, för att Liverpool ledde ju XG fram till 78 minuten. Och när jag då sitter och tittar på det och tittar på 4-2, det är man ju man kokar inombords. Ja. Mm. Har 1,9 mot 0,7 XG. Ja. Fast den här XG och då expected goals. Det är en stuttig filter med det grunder. Ja, men det är klart att den är ju härlig. Ja. Men... Sök upp den. Det skulle inte vara så här illa. Nej, men för den är så helt galen. Då kan man tänka så här att någon sa så här, det är helt otroligt om jag har gjort 4 mål på 7 avslut. Så, men kolla vart de släpps. Alltså hur man släpper till de här avsluten. Så är det inte så konstigt att man gör 4 mål. När man behöver det så finns det där. Ja, absolut. En mysig polare i mörkret. En tröst. Ja. Och jag tror också att Klopp kommer använda den. Att ni var inte så dåliga att titta på det här. Det känns som han var rätt uppgiven. Ja, men han uppgiven så liksom, till den milda grad att han faktiskt gick runt och skrattade på sidlinjen. Jo, men det har vi också gjort. Vad säger du? Ja, men jag sa det. Vad fan ska man göra? Han undrar vem som bleker hans tänder. Alltså. Det är ett jäkla bra jobb. Ja, det är. Och framförallt hela hans... hans yttre liksom, renovering sen han kom till England och att de började gå bra. Det är ju inte bara det, utan hans
liksom fint liksom hans linje på skägget. Han är ansad och, ja, ansatt och tajtare kläder, han blir stora, ja, stora frisyren, frisyren och, kan han ryka nu Per? Nej. Han ryker inte nu, men det här är ju liksom, det här är ju verkligen, tycker jag, den definierande förlusten för att eran är slut. Tycker jag. Men sen så behöver inte det betyda att han är liksom slut där, men att just den här. Jag tror att det är eran för rätt många av spelarna. Alltså vet, om man ska hårdöra, de kastar ändå in Milner i en Champions League-match 2023. Fabinho, Henderson, alltså han ska få en jättefin avtackning, men han ska inte vara en startspelare om de ska ha liksom verkligen ligga där uppe. De måste bygga om laget, och då är frågan så här, är det Klopp som äger det här problemet, eller är det en ägarstruktur som gör att de faktiskt inte ger dem möjligheterna att investera mer i laget än vad de behöver göra? Man kan ju argumentera för att alltså, konkurrenter runt omkring har fått pengar att investera i sitt lag på ett sätt som kanske inte Klopp har fått, utan han har fått liksom reinventera rätt många spelare. Jag tror att vi sjönk ju odds igår att komma fyra i ligan, så att jag tror att det blir åkav i ligan, och det känns bra. Den är klar nu. Alltså Liverpool topp fyra. Fjärde platsen. Ja. Och jag tror ju fortfarande att United, jag blir mer och mer att United, fan, de vinner. De vinner. Ja. De har flytet och de har inte någon så här Champions League. Jag tittade på United 2 igår faktiskt. Gjorde du det? Ja. Det är United Arsenal. Ja, du, så här, vi ska ju kolla till Porto också. Som är lite grann av ett... ja, men det är fascinerande lag och fascinerande klubb. Jag tror att 65% av hela deras omsättning är att köpa och sälja spelare. Så att de är oerhört bra på att hitta unga talanger, förädla och sen sälja vidare. Och sen upprepa det år ut och år in. Och alltid vara liksom ett lag att på något sätt inte fullt ut räkna med, men ändå att gå långt i Champions League, är ju sjukt imponerande. Återigen nu så möter de då Italiens näst bästa lag, får man säga. Och man tänker så här, ja, men de har nog en chans här ändå. Verkligen. Men det är ruskigt svårt. Alltså jag har sett Porto mot Sporting vinna nu 2 gånger i rad sista tre veckorna. Jättebra. Men jag tycker det säger så lite. Och just Liverpool och Porto har ju mötts 7-0 och sånt ju i kvartsfinaler. Men jag tycker det är ruskigt svårt att jämföra. Italienska ligan känns ju ruskigt svag. I relativt sett några har varit. Ja, exakt. Det känns, jag tycker det här är väldigt klurigt. Men jag håller med. Varför inte Porto? Men de är ju spännande som fenomen. Liksom, att, man skulle vilja vara så här, deras scouting-nissar. Ska man ju bara plocka liksom, till vilken klubb som helst. Men Benfica känns som de har så mycket mer dynamik. Läggmatch här med Porto Brygge 0-4 och sen Brygge Porto 0-4 igen. Ja. Det är inget fel, utan det blev det. Ja, det blev det. Ja, det är... Udda. Ja. Men det är någon i Asien som är jävligt tät nu. Ja. Det är ju, så är det förresten Scott Parkers bråk med Noah Lang, kaptenen i Club Brygge. Ja. Han har det inte lätt nu. Nej. Parker. Nej. Kan vi som är tränare i Club Brygge, ja, exakt, säga. Exakt. Som folk älskar för hans kläder, jag tänkte på. Ja, det är det enda. Inga, alltså, han känns rätt osympatisk och från London. Ja. Men dels det, och sen så är det för att han gav en intervju när Fulham åkte ur, va? Nej, när de gick upp. Ja, när de gick upp. Gick upp. Just det. Och alla var så här, tjo och tjim, och det var fest och alltihopa. Mm. Han bara, nej, du vet, det är livet som tränare. Nu är det bara direkt på att börja planera igen. Ja. Och du vet, så här, han var så ärlig i liksom pressen och alltihopa. Och då blev alla så här, Scott Parker. Ja, vilken människa. Han är ju fin. Men med det här Porto Inter, det är ju Mourinho-derby. Det ska vi inte glömma bort. Och Porto är ju, vi såg det, men de öppnar ju Champions League som är katastrofalt. Och ändå går och liksom vinner den gruppen. Nu var det en speciell grupp, men dock. Och den formen de har nu, de har ju inte förlorat en match sedan oktober. Som sagt, de har pulveriserat gruppen i Champions League efter de två första matcherna. De har väl, jag tror det är typ 2 kryss de senaste. Liksom, det är en sån, de har gick upp på Europa-tipset, så därför liksom, jag följer dem lite mer än vanligt. Men de vinner ju, det är en maskin. Liksom. Och det är ju så här, alltså portugisisk fotboll nu mår ju så jäkla bra. Resultatmässigt, ekonomiskt också, med Benfica i bräschen. Vi har liksom, vi såg i med Malmös grupp i Europa League, jag menar, bara som klipp som Braga liksom, man bara shit.
Bra. Ja. Ja. Nu åker de ut med Bullerbomb mot Fio. Men man vill ju se nu också i Champions League att en portugisisk klubb får också här liksom, ta det steget i den turneringen också. Sen är det ju Inter har ett bra läge att kunna liksom bara fokusera på Champions League. Ja. Ja, man börjar komma igång lite med Lukaku etc. Det finns ju, det är en jäkligt rolig kamp. Mm. Det här är väl den mest ovissa åttondelsfinalen som vi har framför oss. Här, inte enligt din utsago här. Det låter ju klart för Porto, eller hur? Inte torska sedan oktober i form. De ser bra ut. Men å andra sidan, ja. Man vet aldrig. Man vet aldrig. Bollen är rund. Allt kan hända. Ja. Och så vidare. Ja. Men de har ju också en skytteliga potentiell vinnare. Ja. Med Taremi, han är iranier. Precis. Han är väldigt populär i Iran. Ja, det förstår jag. Ja. Jag hade ingen aning. Jag är ju inte riktigt Nej. Där det är. Mycket shiny VM ju där. Exakt. Ja. Dels fick han ju mycket liksom, klappar på huvudet under VM. Mm. Men också har gått bra i Europa. Så det, jag tänker så här, han är ju inte kvar nästa år i Porto. Om man fortsätter så här. Så han har ju gjort 5 mål i Champions League så här långt. Jompa gjorde ju 3 på sin tid. Ja, det kommer vi ihåg. Det får vi inte glömma. Nej, Jompa Eriksson. 54. 55. 55 var det. Jompa Eriksson. 54-55 var det nog med att säga. Ja, ja, det var det. Säsongen är ju så här. Ja, exakt. Ja. Det är så sjukt att han drar upp Jompa Eriksson. Och de går ju en kamp mot Benfica om att vinna ligan. Så frågan är ju liksom vad Porto lägger sitt krut fokus på. Det vet du nog efter ikväll eller efter nästa vecka. Eller Det är också det som är så jäkla sjukt. De har inte förlorat en match i oktober. Vunnit typ allt och ligger fortfarande två i ligan. Ja. Liksom. Då fattar man ju bra Benfica. Ja, Benfica är tokfavoriter i ligan. Fast det är väldigt, väldigt stökig liga. Benfica torskar väl för sin första Champions League. Eller var han borta mot Klubb Brugge. Ja, så var det. Med 2-0. Visst var det? Mm. Så var det. Nu kommer de gå till kvarten. De är klara. Alltså om både Porto och Benfica tas vidare. Och och då har de eventuellt ett framme i semifinal. Ja. Då är det ju svinimponerande av den portugisiska ligan. Ett land som har 10 miljoner invånare. Nästan lika många som Sverige. Mm. Så det är ju, och landet i sig är ju inte rikare än Sverige. Men de har ju Vinho Verde. Exakt. Mm. Det gillar du. Ja, det gillar jag. Det gröna vinet. Väldigt ungt. Lite nästan som kolsyrat, va? Ja, det kan bli lite spritsigt, så man kan säga. Ålande, tänker jag. Ålande. Ålande. Och ganska alkoholsvagt, tyvärr. Bara 10-11%. Ja, men det är fint. Det är inte bra för hyrsten. Och ett av vinerna som är mycket godare när man dricker i varma länder än när man tänker, det här ska jag köpa till Sverige. Det händer det. Ja. Och så börjar man öppna upp det här. All novemberkväll. Nej, jag funkar inte alls. Men inte så bra på sommaren heller i Sverige, som det är där nere. Det är någonting med luften där nere kanske som gör det. Det de säger. Bra. Ja. Det var bra input, eller hur? Kan du jobba hov ikväll? Vad säger du? Kan du jobba hov med mig? Gärna. Jag gör det när som helst. Ja. Vilken kväll som helst. Bra. Mycket snack, lite sälj. Nej, men... så det känns. Så det känns. De var fan, kassan gick ner här. Ja, det var jävligt trevligt. Ja, vad trevligt som fan. Där har en stol en bord 14 satt. Ja, sätt sig där borta. Hur var det här då? Ja. Mår ni bra? Den ovälkomna nakenbadan. All right. Men för att ta de små länder så är det ju faktiskt bara 2 dagar kvar till Djurgården Lottas Conference League. Ja. Och det är det som är veckans stora höjdpunkt för det här landet. Mm. Jag var stolt över, tycker jag. Ja, men det tycker jag det ska vara. I sån schweizisk lottning. När de bollarna och varma och kalla bollar. Ja, kanske Buffon står där. Exakt. Tror ni att ni kommer ha en varm eller kall boll? Det kommer gå åt helvete, den där, jag vet. Ja. Ja, men då är det kall boll. Och då är frågan så här, vill man ha en lottning som är ett dåligt lag? Ja, men nu kör vi Fio efter det 4-0 Braga. Jag tror det passar oss bra. Kom till konstgräset, ska jag visa hur jag går till. Konstgräset på Tele2. Fy fan vad det är rastigt nu. Men här sanden. Så tänk på det jag såg. Jag pratade med Bosse Andersson om det förra veckan. Vi lämnade studion tillsammans. Han sa att det är fruktansvärt. Det är som även Victor Edvard känner jag. Dels så ger det något så fruktansvärda brännskador på spelarna. Och sen nu spelar det ingen roll hur mycket du vattnar den här plasten. Den blir fortfarande långsam och det bränner fortsatt lika mycket. Men det går att göra mycket mål därför, upptäckte vi i måndags. Ja, så det är bra. Men var det nya gräset eller var det nya gräset med sand? Jag tror inte gräset, det är att de har lagt ner sand i det. Det är det som de tycker. De har tagit bort de här kulorna, för de ska ju vara icke bra för miljön.
Och då, men de kommer behöva lägga in såna kulor igen. Eller någonting annat som gör att det inte är på det här sättet. All right. Men alla matcher i Champions League ser man ju såklart borta hos Telia. Och där finns även Premier League som är tillbaka. Det är ju bra. Yes, en fin bra. Liga. Och då har man samlat allt inom från Viaplay, C-more, självklart från Telia själva som har sina grejer på Telia. Dessutom ingår alla matcher från Allsvenskan från Discovery Plus. Och Allsvenskan drar igång snabbt. Men som en liten, får säga, som en förrätt, som en liten aptitretare, eller nästan som en full rätt, är ju att kuppen är igång. Och är ju C-more snurr på den. Kan man se redan nu helgen. Ja, och fan vad härligt att äta den igång. Jag tycker inte det var lika härligt med tanke på att AIK... Det var en match kvar tyvärr. Ja, men ni fick ju ändå 1-1 mot Västerås. Ja, det får ju betraktas som starkt, eller hur? Det var härligt, kul. Ja, en poäng mot hemma mot Västerås. Gurkstad. Men det kallas superdeal, va? Det är en superdeal, därför att om man samlar allt, om man bara kör Telia, så får man ett bättre pris än så kallad... Superdeal. Jajamensan. Ja. Man älskar ju Telia. Ja, Telia, precis. Televerket. Nej, det får man inte säga. Det är Telia. Ja. Telia AB. Mm. Det är det, va? Det, är inget... det finns ju många andra. Nej, det finns inte. Inte här. Det finns bara en här. Det finns bara ett paket och det är Telia. Trevligt. All right. Imorgon så är vi tillbaka. Och borta på dobb.tv så rullar ju allt på i full skala med Premier League som är tillbaka full fart där borta. Och det är Eurotalk Fantasy TV och det är 08 fotboll som man inte får missa. Nej. Jävla fint program har 08 fotboll blivit igen. Som jag brukar säga, snart är det imorgon. Ja, och det är en annan dag. Ja, det är det. Och tack för den här morgonen, Anders. Du bidrar med väldigt mycket bra. Ja, både och. Nej, men mest bra får jag ändå säga. Vad härligt att du skenade upp så mycket när Pelle Kortsa kom in. Ja, det var en fin bromance. Tack. Ja. Och jag hoppas att bilderna blir bra också som Otto tog. Ja, det är det viktigaste. Ja. Ja. Man är aldrig bättre än sin senaste Instagram-bild. Nej, så är det ju. Och Otto, kom hit nu! Och grattis efterskott, Per. Tusen tack. Du ser yngre ut än dina 34. Ja, det var snällt. Och Myggan, härligt att ha dig här. Kul. Som alltid. Kul. Och tack för att ni har tittat denna morgon. Hej då! Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Telia, samla sporten på ett ställe och få bättre pris.